Mycket bättre. Ska jag vara så här? Ja, det tycker jag. Ska jag vara så här? Det är som plussverkar. Ska jag vara så här? Ja. Nej, existentiella plus bara. Ska jag vara så här? Nu slänger jag mig själv i den röda soptunnan. God afton, eller god morgon, eller vart ni än befinner er, kära lyssnare, och välkomna till Svamppodd nummer 167. Anders heter jag. Jag har gjort den här podden mycket förr, mindre nu, men nu är jag tillbaka lite grann. Lyckligtvis inte ensam, jag har en hel drös med människor med mig. Hej Ludde! Hej, hej! Hej Peter! Tja! Tjena Niklas! Hallå! Och hej Tommy! Hej, hej! Hej! Trevligt att ha er här, hörni. Vi kanske skulle ha inlett med något avslappnat snack så att ni vet vad vi har hållit på med senaste tiden. Men vi har så jävla mycket att prata om den här veckan, så vi går raskt vidare bara. Jag har fått sett dig spela, Peter. Jag har fått sett dig spela Battlefield 1 nu via en quick hit på svampriket. Men jag vill höra hur det är med dina poetiska ord. Hur det är att spela Battlefield 1. Ja du, det är ett Battlefield-spel, through and through. Mm. Det är faktiskt, jag såg på Kotaku nu någon som hoppade ut flygplan och blev skjuten i huvudet när han flög. Från snipens view liksom. Han bara, där, och så siktar jag ner här, så skjuter han och så bara headshotar i luften typ. Eller det kanske inte var ett headshot, jag kanske blandar ihop saker. Nej det stämmer. Men det var från en zeppelinare, Peter. All right. Fine. Mm. Det är typiskt Battlefield i alla fall. Det är sådana saker som bara händer i det spelet. Det är så här, det är en kaosgenerator som jag skrev i vår chatt tidigare också. Det är så mycket saker som händer samtidigt att till slut bara händer de här mest bananas jävla sakerna på stridsfältet. Slagsmålsfältet. Det bästa med att det händer nu är ju att det är så enkelt att fånga det. Alltså oavsett om du sitter på konsol eller på PC så är det så enkelt att liksom bara föreviga tillfället. Ja, det är fan enklare på PC. Är det det? Det är så här, alltså, bokstavligen allt F10 när något kul händer. Så. Men det är, jag tror jag har fått ordning på den grejen nu att allt F10 med Nvidias programvara bara spelar in sista 5 minuterna så sparar man dem. Det är en sån kul grej att göra. Jag tänkte bruka det rätt mycket och typ göra roliga saker som händer i Battlefield-videos kanske. Du, det måste du nästan göra. Mm. Du gav ju oss en försmak tidigare idag. Ja, lite grann. Men det var inte jag som gjorde det där, utan det var bara något från typ Reddit. Aha, som okay. Toppade Reddit. För att det var så jävla många som dog. Ja. Men ja, det är precis vad jag vill ha det där på gott och ont. Ja. Man dör ju så jävla mycket. Ni såg ju i quick-titeln hur det gick. Liksom. Vissa gånger så bara spanar man, tittar sig omkring och så får man en kula i facet och dör. Och vissa matcher kan vara så hela matchen. Så det, ibland är det så här, man får verkligen bita ihop för att orka till nästa match och känna att det vänder. Så. Eller så får man rage-quitta helt enkelt, vilket jag är benägen att göra. Men det är väl fler som spelat, eller hur? Jag har spelat typ en timme kampanj och en match. Något sånt där. Mm. All right. Jag sitter och håller i det. Du fick det med. Tommy är så jävla pepp. Ja. Jag har ju också kört, fast jag har ju kört 100% enbart kampanj. Ja, okay. Jag gick på multiplayer ganska direkt. Jag spelade igenom den där första biten när man får spela på, vad ska man säga, man går mellan karaktär till karaktär till karaktär. Det är ju, vad heter det, tutorial intro. Ja, tutorial och intro, men you're not expected to survive, så att säga. Nej. Den biten. Och det var ju, det spelade jag i ett nedsläckt rum med hörlurar och typ på min nya fina PC. Och det var typ top moment det här året. Det var väldigt starkt intro, tyckte jag. Det kändes så jävla kaotiskt och lerigt och skitigt och usch. De gör ett jävligt bra jobb för en gångs skull att liksom humanisera det här kriget som är helt... Alltså kanske det typ värsta kriget någonsin, rent så här hur det var att vara i krig. Ja, liksom. Det bara var lera och snö och blött och skit och senapsgas och helvete och trasiga, allting gick sönder och allting var bara ett helvete. Men de fann rätt bra på det där ändå, istället för att glorifiera ett krig, att de så här, ja, nej, du förväntas inte överleva för att det gjorde ingen i det här kriget. Nej.
Nej, precis. De har ju alltså ändå jobbat på det. På vissa plan har de försökt göra en gärning också, känner jag. Det jag vet inte om det var någon dagstidning som jag kommer ihåg. Jag har svagt minne av att det kom kritik till DICE för att de skriver om historien eller så här, att man endast lär sig om det här skeendet via någon pang-pang på en skärm. Typ en sån vinklad artikel någonstans. Sånt som jag absolut aldrig har läst förut heller. Nej, eller hur? Ja. Men jag menar, okay, jag kan förstå den biten så här, men jag tycker ändå att de förvaltar det där ganska väl. Och sen att de, jag tror att det snarare, även om det inte är exakt som det hände i spelet och att det är massor med teknikaliteter och saker som är fel i spelet mot vad som faktiskt utspelade sig, så är det ju ändå, det får upp intresset för det här som faktiskt är typ modern historias viktigaste men krig. Men är det inte som så också att namnen som passerar på skärmen över de döda soldaterna, det är väl faktiska namn på soldater som var med i första världskriget, om jag har förstått det hela rätt? Det kan det väl vara. Jag tänkte att det var taget från, eller kanske kommer senare i kampanjen, det här med Harlem Hellfighters och så vidare. Med tanke på hur många som strök med i det där kriget, så risken att de här namnen, även om de är påhittade, är någon som dog i första världskriget är ganska stor. William Smith. Ja, men han var så här. Jag tycker att det är viktigt att man får upp ögonen för det här, för att så här, andra världskriget är liksom det sa jag i quicktiteln också, men det är en naturlig följd av första och av såren som revs upp under första världskriget och hur världen förlorar sin oskuld, så. Men det är bra för upp intresset att folk kanske typ lär sig om det, så att man inte, för att jag tror att alla håller med om att vi läste typ andra världskriget var fokus i historielektioner under grundskolan. Japp. Min lärare var faktiskt väldigt mån om att vi skulle plugga väldigt mycket första världskriget innan vi gick in på andra. Mm. Det måste jag. Sten Persson på Bergviksskolan, alltså shout out till honom. Han fixade biffen. Mina lärare hade nog aldrig hört talas om första världskriget, tror jag, för det var knappt så att jag hade hört talas om det liksom förrän jag blev vuxen. Ja. Men så här, man liksom ältar hur dåligt det är med nazism och så här, men man pratar aldrig om djupare anledningar än att när vad skrattar du åt dem? Man ältar i hur dåligt det var med nazism. Ja, jo, men alltså det är det man de pratar ju om hur dåligt det var med nazism i skolan, men man pratar aldrig om anledningarna till det. Ja. Man får aldrig en djupare förståelse i grundskolan kanske, men ja, det är grundskolan visst. Jag jobbar ju på högstadiet nu och jag har ju faktiskt frågat historielärarna där om de läser om första världskriget, och det verkar som att i nian tar man sig an första världskriget. Okay. Och jag har ju tipsat dem om då att jag tycker att de bör se till så att eleverna spelar, ja, bra att jag glömmer bort namnet. Valiant Hearts. Just det, Valiant exakt. Mm. Eftersom alla elever har varsin iPad så vore det ypperligt, för det är ju väldigt, det spelet lär ju dig väldigt mycket samtidigt som du spelar det. Ja, verkligen. Jag tycker att det är kanske för att jag har läst ganska mycket sånt, men jag tycker att det hela, alltså, läroplanen i skolan är väldigt konstig, att man borde ju börja vid industrialiseringen och moderniseringen av världen och sen gå därifrån. Jag gjorde det. Jag tror att man har vänt på det nu, för att liksom det är på något sätt att första världskriget, även fast det var inte så många år mellan liksom första och andra världskriget, så är det ändå så pass långt borta, så att det är någonting som man tar sen bara för att man ska ha betat av det. Nu är det liksom andra som är fokus, men när jag gick i högstadiet, då var det den ordningen. Och sista provet jag hade i historia SO, det var om andra världskriget, och det minns jag, för jag var tvungen att få en 4 på det om jag skulle komma in på mediegymnasiet. Satte den då? Ja, det gjorde jag. Tore Forsman hette läraren, luktade svett och såg ut lite som Peter Stormare faktiskt. Ja, nej, men som sagt, jag menar, jag tycker att det är, jag tänker nu kanske man är gammal och tänker så här, att typ man har en typ distracted ungdom som inte bryr sig om såna saker, men BF1 har ju verkligen den positionen att kunna få upp att folk blir intresserade på riktigt om första världskriget. Det gör i Valiant Hearts, för att lära dem första världskriget, att det läser och liksom, visst, du får en inblick i några få individers, men att förstå omfånget tycker jag inte Valiant Hearts gör. Alltså, nej, man förstår på ett annat sätt om det står på ett slagfält, tror jag. Kan man vara så generaliserande? Mm. Ja, jo, men absolut, det tror jag. Och sen, men bägge två är ju liksom så här, det är okej, nu ska jag pissa på spelmediet, men det är bara spel. Du kan inte lära dig så mycket om vad som faktiskt hände på den tiden. Så här. Men det gör man via böcker och sånt där. Men, och sånt där. Men förutom det så, typ, jag har en, det här är typ mitt varmaste podcast-tips någonsin, jag tror att jag tagit tidigare. Men Dan Carlins Hardcore History
Som finns, det finns det 5 avsnitt om första världskriget där som sammanlagt är över 20 timmar podd som avhandlar det här kriget in i så här imponerande detalj för att vara gjort av en ensam hobbyhistoriker. Så. Och det är typ, det är riveting shit, alltså det är riktigt bra. Så att, vill man lära sig om första världskriget och typ på ett lite enklare plan så bränner den podden på en sommarledighet eller något. Jag skulle vilja rekommendera ett avsnitt av Historiepodden också som är typ så, mellan avsnitt 10 och 20 någon gång, den svenska historiepodden. Den är liksom, det är liksom kort och koncist och väldigt enkelt och roligt om så här, första världskrigets början. Där lärde jag mig väldigt mycket i alla fall. Jag vill komma med en spaning nu. Ja. Kan det vara så att DICE i och med Battlefield 1 kommer göra att Hollywood, whatever, liksom får upp ögonen nu för första världskriget? Jag menar, andra världskriget finns det tv-serier om och det finns hur mycket filmer som helst om det. Mm. Förstår ni när jag tänker att liksom, ajo. Wow. Senast det gjordes något sånt var väl typ War Horse. det är Spielbergs, ja. Eller hur? Yep. Ja, det var första världskriget det. Yes, precis. Ah, okej, okay. Jag har inte sett den. Jag har hört att den är ganska dålig tydligen. Jag har sett den, jag tyckte inte den var så. Alltså den var kanske dålig för att vara en Spielberg-film i så fall. Det var inte en dålig film. Oscars-nominerad. Ja. Precis, Oscars-nominerad ja. Dessutom. Det är inte Spielberg alltid Oscars-nominerad. Ja, precis. Men annars då, rent gameplay, tycker ni det är bra? Eller? Ja, alltså jag kan ju bara fokusera på kampanjen. Och jag menar, vi alla här har ju spelat en hel del FPS-kampanjer genom åren. Och det som jag tar med mig de timmarna jag har suttit med det här, det är ju det att det är ett mer realistiskt tempo i den här kampanjen, eller om jag jämför liksom senaste Call of Duty jag har spelat. Det är liksom mera avskalet. Jag menar, den kampanjen som jag startade först, det var ju liksom, då körde man pansarvagn en bra jävla stund. Och de går inte fort. Nej. Och de fastnar inte i lera och de går sönder. Och det är liksom verkligen så att man så här, ett jävla lugnt tempo, men det blir ändå så otroligt jobbigt och påfrestande för att det är sånt jävla kaos runt omkring. Och det var jag sjukt imponerad. Alltså, jag kom ju på mig själv flera gånger att jag liksom så här, jag sköt ingenting, utan jag satt och tittade på alla soldater som sprang och dödade varandra och allting som hände runt omkring. Man bara wow. Och sen bara skriker typ min löjtnant på mig att jag måste typ göra, oh, just det, jag ska ju spela spelet också liksom. Så här, fan, top grades för immersion liksom. Ja, men och det kanske är uttjatat att säga det, men för fan vad snyggt det. Och jag spelar ju på PS4 nu. Och jag kan ju bara fantisera om hur det ser ut på din data, vet du. Det måste ju vara helt sjukt. Ja, alltså det ser jättesnyggt ut på PS4 också. Men ja, de har det gjort ett jävligt bra jobb på konsol alltså. Ja. Ja. Men det är skillnaden i frameraten förstås, att köra det på en 1080p i 60fps och ultrainställningar liksom. Men det är inte stor skillnad, det är vansinnigt snyggt på PS4 också. Men det är väl typ refresh-raten och typ att det är lite mer crisp på PC tycker jag. Men det kommer ju fram sen också lite mer i typ, ju mer som händer så märker man att det fortfarande flyter väl och typ att man ser alla detaljer trots kaoset. Så, men det sista jag vill tillägga när det gäller kampanjen här i Battlefield X också, det är att den är ju upplagd på ett liksom typ tv-seriesätt. Förstår du vad jag menar nu, Niklas, du som har spelat? Just att du kan välja vilken episod du vill spela. De är inte superlånga och det är liksom inte som att man spelar 12 timmar samma snubbe och liksom utan... Nej, precis, du hoppar mellan en, du har liksom en liten kort story med en britt i en pansarvagn. Band of Brothers är det. Ja, lite så. Ja. Och en story om en italiensk fotsoldat och så om en amerikansk flygare och lite sådär. Okej, på tal om gameplay som Peter undrade innan, ska jag säga att det går inte jättebra att spela multiplayer om man är van vid att spela COD och spelar det som Call of Duty. Nej, det är jättedåligt. Jag dog jättemycket. Battlefield är så. Det är ett ständigt döende och avlidande i det spelet tills man får de här små luckorna utav briljans då man bara spelar som en possessed person och lyckas göra allting. Stora behållningen i det är ju att
det kräver ju visst lagspel, alltså man kan ju vara en squad som bär hela laget. Om man tillsammans 4-5 pers fokuserar på att ta flaggor och spela taktiskt, så får man en helt annan upplevelse av spelet. Men själv när jag sitter och spelar oftast, så är det så här, då bara deltar man i kaoset och jag skrattar när jag dör också. Jag tycker att det, för jag tycker att det här utspelandet av random shit som händer på stridsfältet, och man alla försöker do the wrong thing, det blir på något sätt väldigt underhållande oavsett om scoreboarden ser för jävligt ut för mig. Men jag måste ju fråga dig, Peter, jag som är en, alltså, en person som egentligen avskyr det här med online-spelande, men i och med förra årets Star Wars Battlefront och sen nu med Overwatch, liksom, skulle jag liksom, om jag satte mig ner, skulle jag kunna liksom få samma behållning och ha i stort sett lika kul med Battlefield 1 online som jag har till exempel med Overwatch, eller är jag tvungen att samla ett gäng polare för att jag liksom ska kunna ha lika skoj? Nej, jag tror att du skulle ha lika skoj ändå. Man får ta det för vad det är, för det är inte en sån upplevelse som COD är. Okej, visst, i COD kan man ju vara usel och springa runt och dö hela tiden också, så, men i det här, det är typ del av upplevelsen på något konstigt sätt. Men jag tror att också, jag känner att i det här spelet så någonstans, det är en rolig sak här, om vi börjar här istället. I det här spelet har de tagit bort det som de kallar för hardcore mode, där realismen höjs, om man säger så. Alltså typ vapnen gör mer i skada och det är på gott och ont liksom vad det är. Men det finns inte i det här spelet, för att de har lyckats liksom, de har hittat någon slags knivs udd av balans där jag ändå tycker att det känns okej. För säga, okej, jag går in i ett rum och tömmer ett halvt magasin i ryggen på någon med något vapen och de dör inte, då känner jag så här, fuck, jag vill bara sluta spela, för att jag vill ju ha the Battlefield experience. Men samtidigt så här, alltså fan, det måste ju vara balanserat också för att folk ska tycka om att spela det, och DICE är så pass stora som man fattar ju att de kan ju inte ge ut något slags arma som folk ska spela. Liksom en ultrarealistisk militär shooter. Utan de måste hitta en balans mellan dem. Och de har gjort det nu, och jag tycker, ja, förlåt. Ja, men det jag tänker på, för det du pratar om nu, för det har jag varit liksom nyfiken på när jag suttit med kampanjen, för jag menar, det är ändå första världskriget. Ibland går man ju kring med typ en sån här ärtbössa som liksom skjuter ett skott och så måste man ladda om. Men hur är det online? Är det sådana liksom, jag tror knappast att det är sådana man plockar upp liksom. Finns sådana vapen att ens ha på slagfältet då, eller? Det gör det ju, men det beror så här, de har också hittat en bra balans mellan vad du har förutom ditt vapen. Så här, till exempel förut så hade, det finns vissa Battlefield-spel där du har, där snipern också har tillgång till dynamiten till exempel. Att det är de som har sin klassförmåga att bära på dynamit och C4 och sånt där. Okay. Men nu istället så har de i den här gjort en assault class som bara är egentligen till för att springa upp close and personal med folk, skjuta sin, de har hagelgevär eller vad heter det, K-pistar. Ah. Det är vad de har. Ah. Och så har de har typ antifordonssaker som ja, alltså typ minor, dynamit, ett så AT rifle och så vidare. Så att den mixen på något sätt, när de blandar ihop roller med vilka vapen de har, har de också hittat en slags ganska intressant blandning i som gör att det känns rimligare på ett sätt också. Okej. Så att, men du har ju, det finns egentligen ingen som har så här ärtbössa så, jag menar du har en effektiv range på klasserna på olika sätt. Mediken har typ medelavstånd, samma slag med supporten, han har kulspruta men kan ge ut typ så, ja, ammo till sina kompisar, men, och snipern då på långt avstånd. Sniping är på något sätt både enklare och svårare. Jag tycker att det känns mer realistiskt på det, att du har mycket mer bullet drop-off och du måste vara framför folk, alltså sikta framför när de springer eller tänka på, ja, allt möjligt sånt skit liksom. I andra, typ Battlefield 4, Battlefield 3, så har det varit mycket point-and-click sniping, men i det här känns det mer balanserat så. Men på korta avstånd och om du är bra på Twitch-sikta så är snipern powerful som fan. Det är ju jävligt kul med att det är just första världskriget, för att det är det första, vad kan man kalla det, mekaniserade kriget. Som att man visste ju inte hur man gjorde i ett mekaniserat krig. Man kunde bygga typ så här stora jävla typ riddarrustningar av plåt och springa runt med maskingevär liksom, eller så här, bara tejpa ihop 5 granater till en och bara kasta och hoppas på det bästa liksom. Alltså, det finns mycket sådana sjuka grejer. Det var jättemånga soldater som hade helt fel utrustning, till exempel innan första världskriget. De hade ju inga hjälmar, utan de hade så här mössor. Ja, och det var ju jätteskillnad på de olika länderna också. Ja, jag tror det var fransmännen som hade så här
knallblå kavajer och ja, knallröda byxor. Men var det inte också fransmännen som attackerade pansarvagnar med häst? Jo, men precis. Ja, det är sånt. Kan det säkert också varit. Men alltså det... Men i den här podcasten som jag berättar om, Dan Carlins Hardcore History, så berättar de just om sådana saker. Att typ att det här är typ real, alltså verkliga saker som hände, som har berättelser nedskrivet från folk som faktiskt såg det, var att typ så tyska ungdomar som blivit värvade i fronten gick i armkrok med blommor virade runt sina hjälmar in i engelsk maskingevärseld och dog som grisar. Helvete. Det är snacka om att bara förlora typ ära och heder och allt sånt där som fanns i krig tidigare, som de i alla fall fantiserade om då, även om det också var misär och sådär. Men här, när den mekaniserade krigsföringen kom in i kriget, så that's when we lost our shit, så att säga. Och det egentligen, det pågår fortfarande sedan dess. Den detaljrikedomen finns på något sätt i det här spelet också, att det är typ, det är så här wonky, alla konstiga grejer som man har. Mm. Och sen just att rida in i strid med en häst som man kan göra i det här, är ju så jävla, så typ fortfarande, de har balanserat det lite sen betan, men hästen är fan OP fortfarande. Är hästen precis samma OP som den är i klassiker Nord och Syd? Ja, det kanske den är. Jag har inte tänkt på det, ja, men, så just hur, ja, men kommer du ihåg i Nord och Syd, man kunde ju ta en hästjävel och bara zigzacka över, och sen så bara uppifrån och sen ner, så bara högg man hela motståndars alla soldater på en gång. Ja, så den precis. Det känns lite så ibland. Alltså, för det, man har ju som, det är ju en speciell klass också. Om man spanar på hästen så får man kavalleriklassen. Då har man sabel och ett gevär typ. Men sabeln är ju the shit. Det, man rider ju in bland folk som springer runt och hugger, för att den har ju sjuk hitbox också. Du kapar ju folk med ett hugg när du rider förbi dem. Du lutar dig till höger och vänster och bara hugger och hugger, och folk stupar verkligen. Och hästen har ju typ 600-700 HP eller något sånt där, så den tål ju verkligen. Folk har ju inte vett att sikta på personen som sitter på hästen, utan de bara tömmer sina vapen mot hästen som bara tankar skiten. Alltså jag älskar när vi blandar så här prat om så här realistiskt första världskrigets snack, och sen så snackar vi om hur hästarna är OP och 600 HP. Ja, men det är ju typ så här, det är så underbart. Så här, ja, jo, men alltså som sagt, det blandas upp en hel del i det här, men jag, så de har fått en bra balans på det med gameplay mot realism och hur det känns att spela det. Så att jag tycker att vi har hamnat i, stundtals är det lite wonky, men jag tycker att det ändå har hamnat i en jävligt bra, på en jävligt bra plats det spelet. Jag kommer att spela det. Men kan DICE misslyckas med sånt här egentligen? De har fuckat upp ett spel typ. Jag tycker att Battlefield 2142 var lite konstigt. Så här. Det är någon slags framtidsvision som var långt innan COD kom till det. Mm. Så hade ju DICE också sin egna så här, mechanized, eller vad heter det, mecka, stora, vad heter det? Jo, meckas kallas väl. Kommer jag fan ihåg. Mm. Ja. Och laservapen och vad som är coola hovercrafts och skit, jag vet inte vad det var. Var det inte jätteproblem med den lanseringen också? Den kändes så pass, alltså den hade ingenting bakom sig. Nej. Det var bara så här, här har vi ett nytt. Och det var ju typ ingen kampanj i det heller, utan det var bara så här, det här är vad som har hänt, typ jorden har tappat sina resurser och folk slåss om dem, och nu är det nya konglomerat typ USA plus, ja, västvärlden mot östvärlden typ. För det tänkte jag fråga gällande Battlefield 1 nu då, det blir ju förvirrande med alla siffror så, men för det var väl i Battlefield 3 som kampanj ens blev en riktig grej i ett Battlefield-spel? Jag tror det. Och då var det ganska uselt, vill jag minnas. Ja, det var det. Det har det ju typ alltid varit. Jag har inte spelat så mycket det här. Det låter som att det är helt okej ändå. Ja, alltså precis. För det jag vill fråga Ludde då är, hur är egentligen single player? Alltså handlingsmässigt, är det engagerande eller är det mest en demo av vad spelet kan erbjuda? Ja, men precis som jag sa, som jag och Niklas pratade kort om, det är liksom, det är en tv-serieupplevelse, Band of Brothers. Och det känns liksom, upplägget är att jag själv kan välja vilken episod jag vill spela. Men det finns ju en som är liksom, du flyger och så, alltså man får testa på sånt som man gör online, fast det är liksom ändå liksom på något sätt engagerande. Jag menar, det är ju ändå liksom långa cutscenes med snyggt modellerade karaktärer som har som är karaktärer, som är människor, man får liksom. Styra, det är inte bara en brevduva, bara en sån sak. What? Ja, just det. Ja, det var häftigt. Ja. Mm.
Okej, ja, det gjorde det väldigt mycket mer intressant. Man är i en pansarvagn, spoilers. Och så liksom såhär, shit, ja, vi måste vara hjälp av, vad heter det då? Artillerit. Så då skickar man upp en duva. Och då får man styra den duvan till högkvarteret. Fantastiskt, ja. Jävligt cool scen faktiskt. Ja. Jag har inte, vilken kampanj är det? Är det i tank? Ja, precis. All right. Borde spela. Jag började faktiskt, jag testade, det enda single player jag känt på sen dess var ökengrejen. Mm. Lars of Arabia-saken. Ja, den är väldigt cool. Man svävar över liksom slagfältet, ja, tillbaka samma väg som man har kört. Mm. Sådär. Det är coolt. Fan vad schysst. Ja. Men jag tänkte på det där med single player-grejen. De höll ju på med det redan i Bad Company-spelen. Mm. Just det. Jag minns inte om Bad Company 1 var före Battlefield 3, jag tror nästan det. Jo, det var det. Men det var så här mindre skalor på de spelen, och där märkte man att de började experimentera med att faktiskt skriva karaktärer. Mm. För att Easy Company Bad Company heter de ju, förlåt. Easy Company heter de. Battlefield, Bad Company. Ja, men Bad Company, de karaktärerna i det spelet känns så här, lite så här, typ sunkig tv-serie men ändå så här, lite småskärviga. Så. Och jag tyckte de var helt okej. Okay. Snygga skägg. Ja, och bra spel var det också. Så jag tycker bara 2142 är så här, det var ett okej multiplayer-spel, men det kändes så här lite huvudlöst. Så. Jag tycker att det är en kul tidslinje, Battlefield, för att senaste spelet heter 1. Mm. Första spelet är 1942, sen Vietnam, sen Battlefield 2, sen 2142, eller Battlefield 2142 om man så vill. Sen kom 3:an, sen 4:an och sen nu kommer 1:an. Oh my god. Ja, så förklarar det för en utomstående. Och så Bad Company 1 och 2. Det är värre än japanska jävla spel släppta man tipsar. Men ska vi killgissa, vad blir nästa Battlefield-spel? Oh, nu är det. Fan, nästa Battlefield-spel. Blir det amerikanska inbördeskriget? Det sägs att nu börjar de bli så här hipster history, så här Battlefield Napoleon. Nej, men alltså på riktigt, jag menar, Waterloo. Visar, alltså, man skrattade lite när det var Battlefield efter det första världskriget och typ Reddit killar liksom, aha, men vi vill ju ha tuffa häftiga bazookas. Men de visar ju ändå här på ett sätt att det går att göra ett häftigt kul gameplay med liksom simpla vapen. Och jag menar, du pratar om hästarna, jag menar, det här kanske är, det kanske är det jag menar, amerikanska inbördeskriget kanske inte är så jättelångt bort egentligen. Nej, det är det inte. Och så jag menar, de kan ju utveckla till vilken sorts Battlefield som helst egentligen. Men så att, man undrar lite också typ, om det inte kommer komma tillbaka till att vi går till andra världskriget igen sen också. Även när det är dags för det igen. Men alltså, det är möjligt. Men alltså, om de ska göra det amerikanska inbördeskriget, uppstår inte en sorts problematik då genom att man kommer behöva döda amerikaner? Det kanske jo, det är. Så försvinner hela fordonsdelen. Sydstatar amerikaner är ju fortfarande väldigt stolta när det kommer till många av dem i alla fall. Men det är ju tur då att DICE är ett svenskt företag. Ja, vet ni, jag går förbi dem varenda dag när jag går till jobbet förresten. Du bara, hej DICE! Fatbura. Ja, jag vinkar. Hej, hej, hej! Och så tittar jag in i fönstret, står på tå och tittar in i fönstret. Martin Lindell står där och käkar bulle. Se besviken ut. Fan, Tommy tillbaka. Vinkla persiennerna. Nej, men alltså, den amerikanska marknaden är ju väldigt viktig för den här genren, tänker jag. Och hur skulle de liksom... För har det varit något spel där så här, en huvudfiende har varit amerikaner? Ja, det är nord och syd då. Ja, det blir ju det. Ja. Så då kommer man antingen vara nordstater och döda sydstater eller vice versa. Mm. Och det kommer ju bli jättekonstigt. Ja, då blir det så här, för amerikaner. Så här, typ, fan, ser du Bosse där borta? Vad är det med honom då? Han spelar som sydstater i Battlefield 0,1. Exakt. Va? Ja. Det blir så här, det är så här, 20 pers döda i världens jävla melee på någon Comic-Con. Ja. Fucking Dixie-Bosse. Dixie-Bosse. Ja. Nej, men jag vet inte, men de kan väl gå vart som helst egentligen. Men vad som talar för det, de håller ju på, de utforskar ju horse physics nu. Men jag hoppas att de utforskar någonting nytt. Men samtidigt så tror jag att det känns som att de kan vilja, just att det heter Battlefield 1, så här, this is the first Battlefield of så här, mekaniserat krig på det sättet. Mm. Och att de sen efter det vill dra historien igen då. Men jag vet inte. Det känns som att kanske krigsgenren håller på att få slut på krut överhuvudtaget. Oh, jag menar, vilken otroligt håller på... fin
Vilken fin, vad fint sagt det där var. Ja, ja, det är på krus. Ja, ja, i och för sig. Jo, ja. Ja. Nej, men det känns som att de håller på att få det, för att Kod håller på och harvar med sin egen jävla liksom idé om framtids warfare, där vi har, det måste vara Alien som två spel i det spelet, ja, om de fortsätter den här. Och sen så börjar de om, och så kommer det kännas gammalt när de om 10 år i så fall kommer till nya krig igen. Så liksom spelen utvecklas för snabbt för att kunna ta i åtanke allt som händer i historien. Fy fan vad jag inte skulle bli förvånad om typ 2 år, då liksom går Activision ut med nytt Call of Duty-spel som heter Call of Duty. Punkt. Och sen så är det liksom andra världskriget. The Call of Duty. Ja, the Call of Duty. Något riktigt cheap ass shit. Men sen, jag vet inte vart fan de ska göra. Vi har ju avhandlat snart allt, så de borde väl rikta in sig på mer regionella saker. Sen Battlefield Vikings. Battlefield 2,5 Falklandsöarna. Det skulle vara något. Eller Kubakrisen, man sitter bara på en båt utanför Kuba, händer ingenting, de bara svettas. Ja, det. Och allt är realtid också. Det är den realismen jag längtar efter. Peter, jag har tänkt, du behöver inte se det här som ett slutbetyg på något vis, jag tänker inte be om en tumme, men du har ju spelat Mafia 3 också. Och jag sitter i valet och kvalet om jag ska köpa Mafia 3 eller Battlefield 1. Och i och med att jag litar på dig, och du, och jag vet att du också vet min spelsmak och vad jag föredrar, vad jag gärna undviker, så skulle jag vilja be om en konsumentrådgivning från dig nu. Jag tror du skulle gilla Mafia 3 bättre. Okej. Okay. Jag menar, det är, i och för sig, du spelar ju lite FPS ändå, du fuckar ju med det med Titanfall och så vidare. Ja. Fast då, sen vet jag inte hur inriktad på multiplayer du är, men okej, okay, de har en stark singleplay-kampanj nu också som säkert är skitnice, som jag också ska ta och testa på nu, men jag vill ju slänga min huvud först in i vansinnet som är multiplayer. Men Peter, det är ju viktigt att du har i åtanke också att Anders har inte ens startat upp Overwatch som jag styrde upp åt honom. Jag har faktiskt startat upp det, men jag har fan inte gjort en millimeter till efter det. Nej, men så, jag tror att du kommer tycka jättemycket om Mafia 3, det tror jag. Jag har ju klarat Mafia 3. Jag kan säga att den storyn och berättandet håller ända in i kaklet. Men det är väldigt mycket repetitivt emellan där. Men är man okej med det? För gameplay är ändå bra. Alltså stealth och skjutande är bra, men det är väldigt repetitivt. Är man okej med det, så är det berättarmässigt guld liksom emellan. Men visst är det väl så också, Niklas, att man ska liksom, man ska göra vad som behövs göras. Annars så blir man alldeles för less om man gör precis allt i varje distrikt. Ja, det skulle jag säga. Jag tror det. Men så, jo, jag... Mafia 3 är först och främst, Anders, men alltså, vill du testa Battlefield-spel så är det typ inget bättre tillfälle än nu att göra det. För att det är, jag är inte så jävla sugen på en shooter rent allmänt. I så fall en tredje person liksom. Och jag gillar ju både Mafia 1 och 2 av olika, eller ja, inte så mycket 2. Då kommer du tycka om det. Mafia 3 är det första Mafia-spel jag tycker om. Så. Det lutar åt det, men okej. Ja. Det lutar också åt ditt håll, det känner jag. Jag tycker det är dags att du pratar lite Skylanders igen. Ja, just det. Det har ju kommit ett nytt Skylanders-spel. Ja. Nu heter det Skylanders Imaginations. Imaginators. Imaginators. Okej. Nya grejen med nya Skylanders är att nu gör man sina egna figurer. Och det lät ju bald på pappret. För då, jag menar, ett gissel är att man måste köpa alla de här jävla figurerna. Men då har de löst det så fiffigt så att för att skapa en figur så behöver du liksom en behållare som du ställer på den här portalen som är så, ja, ikonisk nu när det kommer till Skylanders-spel. Och i denna behållare då så skapar du din figur. Så då köper du en eldbehållare eller en jordbehållare, så gör du en egen designad eld-Skylander. Så det måste jag väl säga, det finns ju rätt mycket... Alltså man kan ju, de kan ju för fan se ut hur som helst. Men problemet är att vill du göra en till eld Skylander sen, ja, då måste du gå och köpa en till eldbehållare. Jag tänkte skämtsamt fråga om Skylander skulle börja med Lego. Ja. För att på så vis kunna tjäna in multum med pengar när man ska bygga sina egna Skylanders. Ja.
Men det här är inte så långt ifrån. Nej, alltså det är precis det är så här, jag tror att det är så här, för nu har vi alltså, vi har en, två, tre, är det här sjätte spelet tror jag i serien. Ja, fem tror jag att jag räknar ut. Vi har Skylanders, vi har Skylanders Giants, vi har Skylanders Swap Force, Trap Team och sen så kom ju Supercharger och nu kom det här. Det är sjätte spelet alltså. Ja, sjätte. Shit. Om man inte räknar då alla iPad-spel och sånt. Men det har kommit sex spel i serien. Jag tror att de så här, fan hörni, jag kan fan inte komma på en enda design för en enda Skylanders till. Och vi har ju faktiskt haft med samma figurer om och om igen nu, fast de har fått lite andra färger och står lite annorlunda på plattan. Så jag tror att de har kommit dit att men de kan inte mäkta med att göra egna Skylanders. Nu lägger de det i våra händer istället. Och jag tror, alltså, som spel, det är ett Skylanders-spel. Tycker man om Skylanders så tycker man ju om det här. Men jag menar, jag har ju en son hemma som har spelat sen första delen. Han tyckte det var skitkul en eftermiddag och sitta och göra egna figurer. Men sen, nu sitter han och spelar Battlefield 1 istället, så att det var samma här, jag spelade med en 10-åring i fredags och det var kul i en och en halv timme ungefär. Han tyckte det var skitkul att göra sin egen karaktär, men sen var ju den gjord liksom. Ja. Och då var det bara att spela Skylanders kvar. Ja men gud, och du kan spela dem till, alltså det är bra alltså spel, alltså det är liksom perfekta spel för en 7-åring skulle jag säga. Liksom ultimat, och jag menar som jag har pratat så varmt om förut, att det är så roligt det här att liksom man har ett spel och så kan man köpa en figur för liksom en sjättedel av vad ett nytt spel kostar och så får man lite nytt till det spelet. Det, på så sätt är det ju fiffigt, men det känns som att det börjar bli så otroligt urvattnat, och i och med det här att man ska göra sina egna karaktärer nu så känns det som att jag tror inte att vi kommer se så många Skylanders-spel till, och jag menar bara en sån sak att Disney la ju ner Disney Infinity abrupt nu tidigare i år. Och det är ändå en spelserie som jag har liksom trott mera på än vad jag har trott på Skylanders senaste tiden. Men det kan ju bero på att de har ju haft rätt häftiga licenser. Ja, Star Wars, Marvel, Disney. Ja, men som spel sett så har ju faktiskt, ärligt talat, Skylanders alltid varit bättre spelmekaniskt. Det har liksom varit som ett, jag säger det nu, det har varit som ett helt okej Nintendo-spel gameplaymässigt i många av spelen. Liksom hur de spelas och så. Alltså, det börjar ju... Jag tror att Toys to Life överlag är lite på dekis. Ja. Men jag ser att Lego Dimensions inte ens har släppts i Sverige officiellt. Liksom. Men du, är det inte på gång nu? För nu börjar de göra reklam för det på barnkanalerna här hemma, har jag sett. Kanske. Det är så här ett och ett halvt år senare. Det har inte släppts, men det finns att köpa i varenda butik typ. Ja, precis. Det är så märkligt det där. Ja. Men Ludde, ja. Oavsett... så här, med alla, att det är lite tråkigt att gå och köpa en behållare och sätta på portalen. Visst är det ganska gött att du typ en gång i minuten hittar en kista som du får öppna så här Overwatch-style för att låsa upp nya saker som du kan sätta på dina karaktärer. Så är det ju. Och då blir den tillfredsställelsen kommer verkligen alltså, med bara minuters mellanrum. Mm. Men det är också för att de vill att man ska gå och köpa fler behållare så man kan nyttja de här... Ja, och du kan ju dessutom köpa sådana här typ booster packs, som att du, istället för att du köper ett kortpack liksom till något kortspel, så köper du så här ett sånt foliepack med en liten plastkista i, och så ställer du den på portalen och hoppas på att du får något ballt liksom. Mm. Sådana booster packs. Och det alltså, får jag bara fråga? Ja. Det är så här konstigt, jag har aldrig satt in mig i Skylanders, men vad gör man i Skylanders? Du ska besegra den onde kejsaren Kaos. Okay. Kaos! Så det är samma sak varje gång, man typ har sina karaktärer man bygger, man harvas igenom levels typ som i Diablo eller? Och typ... Det första Skylanders, det var ju faktiskt ett Spyro-spel. Mm. Det hette ju... Ja, just det. Spyro var mer det. Skylanders Spyro's Adventure. Just det. Spyro är ju tillbaka som någon slags huvudkaraktär nu.
Han har ju inte varit med så mycket de senaste spelen. Nej, precis. Nu är det han som liksom styr och ställer. Och så får vi icke förglömma att man kan spela som Crash Bandicoot också. Ja. Just ja. Just ja. Är det kul? Det vet inte jag, för jag har inte den figuren. Inte jag heller. Ja, Crash Bandicoot. Activision, vad fan. Det var det enda jag ville ha. Vägrar recensera. Ja. Nej, men alltså, du spår leksaksspelens död, Ludde. Ja, jag och Landon, vi rensade lådan häromdagen som vi ska faktiskt ge bort till en väninna till min fru vars sexåring är galen i Skylanders och tyckte att han hade många. Jag bara, hur många har han då? Han har 9 stycken figurer. Jag bara, jag kan fixa så han kan få några fler. Så att vi gav bort i stort sett alla figurer. 600 ska jag. Nej, men Landon gick igenom dem så att vi kollade vilket de sitter och spelar. Det är Swap Force han spelar. Så alla Swap Force figurer och bakåt från Giants och första Skylanders har vi skänkt. Ändå så finns det inte tillräckligt med plats i lådorna för att gud. Jag har alltså en komplett uppsättning av Disney Infinity. Disney Infinity 3.0 figurer. Det är jättemånga figurer. Alltså om inte han tror på tomten innan så kommer han tro på tomten efter det här. Jag har ju skägg också. Ja. Ja. Faktiskt. Men jag hoppas att jag får en man cave någon gång i framtiden. Då ska jag fan köpa så här displayhyllor och ha alla figurer uppe. I alla fall Star Wars Disney Infinity. Det är det. Svina i sin. Ja, de är snygga som fan. Men, nytt Skylanders. Förmodligen kommer det ligga under julgranar. Jag vet inte. Alltså, Landon är för stor nu. Det där är som sagt, han spelar Battlefield 1 nu. Ja. Och GTA va? Ja, han spelar GTA 5 så inuta helvete. Eller, ja. Eller det gör han inte. Han spelar GTA Racing. GTA Online Racing. Hela tiden. Helt jävla vansinniga banor som folk har byggt. Det bara sitter och kör. Fan vad kul. Ja, faktiskt. Love it. Jag tror han har spelat typ 1,5 timme kampanjen, allt som allt. Han bara sitter och kör bil. Det kanske är bra i och för sig med tanke på hur köttig den kampanjen är på sina ställen. Ja. Så är det ju. Men sen alltså, typ, jag menar, vad fan, man ska inte hymla med det. När jag kom upp i 11-12 års åldern var ju GTA sånt man spelade. Ja, ja. Vad fan. Och så här, Doom var ju the shit. Soldier of Fortune, fast det var lite äldre. Ja. Jävlar, fan vad gött. 10-åringen som var hemma hos mig här i fredags, han föreslog att vi skulle spela Call of Duty och jag sa nepp. Då dödar din mamma mig. Ja. Men alltså, han fick spela lite Infamous faktiskt. Ja, men det måste han ha tyckt var skithäftigt. Ja, men det var det han ville spela hela tiden. Infamous Second Son, för han hade sett PewDiePie spela det såklart. Så då ville han. Ja. Och det är ganska, jag menar, det är inte mer våldsamt än en Marvel-film liksom. Nej, precis. Så det funkade. Men jag skulle kunna segwaya över nu, i och med att vi pratar kids. Om det är okej, Anders. Det är okej. För då tänkte jag att vi, för nu har ju du också fått testa PlayStation VR och där har jag ett bekymmer nämligen. För jag har inte låtit Landon testa det. Hmm. För det kommer upp jättestort. Ej, barn under 12 år ska ej spela detta. Och det är ju på grund av att de är inte färdigutvecklade i skallfan så att säga. Med ögon och allt sånt där. De är inte riktigt riktiga i huvudet. Nej, de är ju inte det. Så det där, jag är liksom så här, nej. Men han har accepterat det. Han gör det. Vad kan hända då? Vad kan hända om man låter en unge under 12? Precis. Är det så här typ redundans från juridiska sidan att de skriver det? Eller är det faktiskt forskare som säger att this will fuck your kid up? Ögonen kommer vändas ut och in. VR-ögon. It's a thing. för det kan ju faktiskt vara så att de typ såhär, alltså, hur ska vi göra med den här typ juridiska biten? Så här, vi måste typ säga, barn 12 under det. Nej. Fast grejen är den, jag vet ju själv hur jag blir påverkad. Alltså, jag har ju blivit helt knäpp. Alltså, antingen är mot dåligt eller så två spel som jag tänker prata om snart, Thumper och Res Infinite,
de mår jag inte dåligt av, men när jag har suttit och spelat dem och tar av mig VR-glasögonen, alltså det tar en stund för mig att ställa om till IRL. Det är jättemärkligt. Men jag tänker, är det inte 3D-effekten som man har satt en, inom citationstecken, åldersgräns på? För så är det ju med 3DS också, att rekommenderas inte för, för barn. Liksom. Mm, eller kanske kombinationen 3D-effekten och VR som gör att, så här, ja, men som Tommy säger, att ögonen bara vänds ut och in. Ja. Mm. Och Landon blir ju lätt åksjuk i en bil och kräks. Ja, okej. Ja, nej, då så. Så slipper du. Nej, då ska han nog kanske inte. Nej, nej, är det fan. Men med det sagt, jag tänker nu prata om de två bästa PlayStation VR-spelen. All right. Och det är Thumper och det är Res Infinite, och du har testat Res Infinite, Niklas. Visst är det helt amazeballs? Ja, jag har ju inte spelat första Res, vanliga Res. Nej, det är väl ett jag har inte jag heller. Jag spelade Child of Eden dock. Ja, just det. Till Kinect, vilket jag också hyllade faktiskt på Svampriket back in the days. De gör ju häftiga sådana här spel. Tobbe, våran kollega, älskar ju de tidigare Res-spelen. Ja, just det. Mm. Har han ju pratat om. Men jag tycker att det här är så jävla häftigt. Niklas, om jag säger att det är episka bossfighter, vad säger du då? Ja, det kan man lugnt säga. Aha. Man är utanför och runt omkring och inuti bossar och ja, det är galenskaper. Alltså, jag har ju tänkt så här, jag bara, tänk dig om det här skulle vara ett Zelda-spel. Alltså när jag har haft de här bossfighterna. Det skulle vara rätt häftigt. Men vad fan ska man säga? Att man är ju man är en diskokula. Till att börja med. Ja. Va? Man är en diskokula som åker fram, och sen på sin väg så ska man liksom skjuta, kan man väl säga, saker. Det är ju en rälsskjutare liksom. Ja, och när man gör det så blir det alltid i takt och allting låter styggt och häftigt, och ju mer saker du skjuter och inte tar skada själv, då utvecklas diskokulan mer och mer till någonting som tar formen av en människa, skulle jag vilja säga. Ja, skulle jag säga. Ja, du får rätta mig om jag har fel nu, Niklas. Ja, men det lilla jag har spelat, så det känns, ja, det så i alla fall. Och det är det här man gör. Och det går fort, och det är, alltså det är, ja, nej, det är så jävla, jävla häftigt. Och just det här när man sitter med VR-glasögonen, man har hörlurarna i, man är så jävla mycket i den här, alltså det är så otroligt avskalat. Vad fan kallar man den här grafiken, du som alltså, kan, Niklas? Det är ju jävligt mycket, det är ju en remake på första Res, som jag säger, kom till Dreamcast och PS2, inte till, inte till PS1 som jag trodde. Men det är ju jävligt mycket, om ni tänker, alltså, jag skulle vilja beskriva den här stilen med ordet cyber, men då vill jag att ni stavar det S-A-J. Ja. Ja. Som SVT-programmet. Precis, jävligt mycket gräsklipparmannen. Det här är nog det. Alltså det... VR som VR var innan i år. Ja. Johnny Mnemonic VR. Ja, precis. Johnny Mnemonic och det gräsklipparmannen och den estetiken. Liksom. Ja. Flummigt som fan. Alltså, det här är också, det låter så jävla trist att säga sånt här, men jag tror att jag kan inte riktigt i ord förklara hur ballt det är. Och jag har faktiskt med flit valt att det här är inget spel som, alltså göra en quick titt på det här, det är helt meningslöst. Fullkomligt meningslöst. Då skulle man bara titta och så bara, jaha. Det är liksom, för tittar man på tvn liksom, om man inte är i hjälmen, det ser skittråkigt ut, verkligen. Men det är superballt, och jag skulle nästan vilja påstå att mitt andra spel, Thumper, är ännu superballare. Även fast det inte är ett VR-spel på samma sätt som Res Infinite är, för att Thumper kan du spela även utan glasögon. Det kan du göra med Res också, i och för sig.
Ja, det går. Fast Res Infinite så för skillnaden mellan de här två spelen. Har du testat Thumper än, Niklas? Nej, men jag har tittat väldigt mycket, så här, kollat videos liksom på YouTube. För det som är skillnaden med Res Infinite, då kan du när du är i VR-världen och spelar Res Infinite, då kan du titta runt i hela du världen. Siktar ju med blicken också, så att säga. I Thumper så då är det bara den här det ser ut som så här matchbox-bilbanor som man hade när man var liten. Sådana där som man, vet, när man släpper bilen. Det var liksom inte några radiostyrda bilar eller någonting, utan när man byggde en bana med en loop och så släppte man en sån här bil. Loop och ett hopp. Ja. Det är liksom en sån som en skalbagge åker på. Och det är den man har liksom framför sig i ögonen. Och det är otroligt avskalat. Du använder två knappar på handkontrollen och du ska liksom åka, ta kurvor korrekt, hoppa när du ska hoppa. Supersimpelt, men ändå så får de in att det blir skithäftig racing, känns det som. Och även här är det skithäftiga och episka bossfighter, fast man bara är en jävla skalbagge som åker på en sån här bilbana. Det är jättemärkligt. Alltså, det är så otroligt ballt. Och jag menar, det är det som jag liksom som tar med mig. Jag menar, jag har ju suttit och spelat så otroligt mycket VR. Bara kort, jag har ju spelat Playroom VR. Det är ju det man hade hoppats på att Nintendo Land skulle vara. Jag vill bara säga det kortfattat. Det är extremt roligt. Har du testat det, Niklas? Nej, jag har du hunnit, måste testa vara en drake och förstöra en stad. Och, för det är ett sånt spel som gör att man kan spela fyra stycken samtidigt. Så att liksom den som har VR-hjälmen är den stora elaka draken och de andra spelar med handkontroller och ska besegra den liksom. Det är hysteriskt roligt. Men det är ett sånt spel som är jättesnyggt. Det är liksom bra grafik och allting. Och det är sånt som gör att Ludde efter ett tag så blir det jobbigt. Men när jag spelar så här avskalade spel som Res eller som Thumper, jag kan, alltså, tiden bara går. Det påverkar mig inte överhuvudtaget. Men blir det liksom för bra grafik och kontrollen är för avancerad liksom, när jag behöver liksom gå samtidigt med styrspakarna, då fallerar allt för mig. Det blir jättekonstigt när jag sitter med, alltså när jag trycker fram med tummen och så rör jag mig, och det var det problemet jag hade med Batman. Men Batman talar ju om för det när man startar att det här ska du ha move-kontroller till, och jag väntar hem en andra move-kontroll snart, så då hoppas jag att jag liksom kan testa de här spelen med move-kontroller och se om det, då kanske det blir lättare för mig, för då blir det mera realistiskt på något sätt. All right. Då rör jag inte fingrarna och jag rör tummen åt höger och så bara helt plötsligt så bara drar jag åt höger, utan då blir det mer att jag gör någonting. Ja, förstår ni hur jag tänker? Jag tror jag förstår vad du menar. Ja, det blir skillnad. Jag har ju två move-kontroller hemma nu. Mm. Det hjälper verkligen. Mm. När man kan, händerna kan vara move-kontrollerna. Det hjälper jättemycket. Mm. Men kort, Niklas, du har inte hunnit testa jättemycket PlayStation VR än, men du har ju liksom, du har ju Oculus och har du Vive-erfarenheter också? Ja, jag har ju testat alla lite snabbt. Ja. Sådär, och nu PSVR VR då i några timmar. Mina första intryck är att PSVR är, jag menar, det är ju lägre upplösning. Det är inte lika, märks att det inte är lika kraftfull teknik i. Däremot så är den väldigt följsam. Mm. Och framförallt så här superlätt att ta på och ta av och ställa in. Okej. Okay. Där är ju Oculus och Vive mycket krångligare. Det har ju inte jag nämnt för dig, Tommy. Vadå? Men jag tror att jag har styrt upp en Vive-date åt dig och mig. En Vive-date? Vive, inte Vibe. Vive? Ja. Vad är det för något? HTC Vive. Vive? Ja. Vad är det? Säger jag fel nu eller? Nej, det gör det inte. Vive. Hallå, vad säger det? HTC Vive är PC-VR-maskinen. Den andra som inte är Oculus. HTC, ja.
Ja. Okej. Okay. Jag blev så osäker som att jag sa fel nu och Tommy hånade mig då. Alla var så här tysta va. Vad fan säger du? Nej, på riktigt. Jag har noll koll. Jag spelar inte tv-spel längre. Vive är väl den stora maskinen som alla pratar om. Det är den som du kan sätta upp på en powerful PC och så har du så här kameror som följer din movement och trackar dig i ett rum. Precis, då, room scale VR kallar man det. VR-aria, ett precis sitt vardagsrum. Okej, okay. Och då kan man gå på dejt med den alltså. Exakt så. Men man kan typ gå runt och huka sig och typ springa runt lite och så följer spelet efter det, vad som händer med ens karaktär i spelet. Så. Oj. It's pretty cool. Okay. Berätta om Vive-dejten då, Ludde. Ja, vi ska nog få testa det i helgen när du kommer upp till Gävle. Är det Otterbrand? Nej. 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 Det är det inte. Nej, okej. Okay. Är det Otterbrand? Ja, skit i samma. Han är väl fullt kapabel att checka en Vive. Det känns som en grej han kanske skulle köpa. Har inte Tobbe köpt en sån? Precis, Tobbe har köpt en Vive. Ja, just. Klart Tobbe har. Vive-riket framöver. Ja, nej, men det är väl vad jag vill säga om mina PlayStation VR-upplevelser. Har du någonting att tillägga du, Niklas? Nej, jag ska spela mer. Har ett lånekit som jag får ha i 5 dagar. Och i de här 5 dagarna så ska jag spela typ Skylanders och Civilization 6. Så jag vet inte hur jag ska hinna med det. Men fick du Skylanders till PS4? Ja. Då kan du ju spela det med VR-hjälmen på. Ja, just det. Ja. Men jag har en fråga, Ludde. Ja. Och Niklas. Ja. Jag var ju alldeles nyss innan inspelningen iväg och köpte en PS4. Mm. En Slim? Ja. Just det, Pro finns inte. En Terra. Och sen såg jag de här VR-hjälmarna stå där. Men fanns de att köpa vill minnas, alltså? Va? Fanns de att köpa? Ja, då. Ja, verkar som ja, okay. Så. Ja. Och då vill jag minnas att de kostar över 5000 kronor. I den kostar hela kitet. Jag tror det är 4800 för bara hjälmen. Men du måste ha kameran och du ska gärna ha 2 move-kontroller. Och det kitet kostar 5 och 8, tror jag. Mm. Det är jättedyrt. Ja, det är jättedyrt. Är det värt det? Ja, det alltså, fast nu ska vi säga än. Så här. Vad skulle det kosta om du ville köpa en HTC Vive? 9000 spänn. Så det är lite det Sony köper, att det här är faktiskt billigare. Precis. Med betoning på sista stavelsen här. Billigare. Ja. Ja, precis. Att det är billigare än något annat betyder ju inte att det är värt det. Tommy, undrar du om det är värt att du går och köper en sån där hjälm imorgon? Ja. Nej. Nej. Okej, då gör jag inte det. Kanske sen. Det Sony har gjort med sin PlayStation VR, det är att de har liksom visat att hej, det går att göra det här för gemene man. Typ. Men om några år, garanterat. Jag menar, skulle en sån här hjälm gå på, skulle den kosta hälften, då skulle det inte vara en tvekan ens. Nej, då, jag vill inte att den kostar mer än konsolen, känner jag. Ja. Det är så jag känner. Det gör den ju. Bra mycket. Ja, absolut. Och det tycker jag känns skitdumt. Mm. Min rädsla för just PlayStation VR är ju att det blir en motsvarighet till vad jag upplever Kinect var. Alltså, allt för Kinect och nyare versioner av Kinect också, men Microsoft slutade supportera Kinecten efter ett tag och gör Sony samma misstag med VR. Grejen med VR är ju att det är så många stora företag som har investerat så oerhört mycket pengar i det, som Valve och Facebook liksom, som äger varsin. Det kommer att utvecklas cross-platform också mellan Viven och Oculusen och PSVR-en också. Det känns som att det är liksom inte spelindustrin bakom det här, utan det är liksom teknologiindustrin, om det finns en sån. Och det är väldigt konstigt om Oculus typ skulle få liksom att Microsoft går ut med att hej, nu kan du köra Oculus på en Xbox One. Det är väl snacket att det skulle vara till Scorpio, att de skulle inleda samarbete där, eftersom de har ju det. Du får ju en Xbox One-kontroll med när du köper en Oculus till exempel. Mm. Alltså, okay. Ja. Men jag tror inte att det blir liksom en Kinect. Jag tror däremot att PlayStation VR kan bli V-moten, inte själva utan V-moten. Att det var skitroligt att spela bowling, det var jättekul att spela tennis, men sen, ja, det man uppskattade mest, det var att sitta med Nunchuck och V-mote och spela spel som man är van att spela spel. Eller sitta med V-moten som en 8-bits-kontroll. Det var det då man hade som roligast med Wii. Så att det kommer vara något som är skithäftigt. Jag menar,
Jag alltså nu rör ju vi oss i sådana kretsar, men jag tycker att det är väldigt många i mina sociala flöden som har införskaffat sig en PlayStation VR nu från start direkt och tycker det är jättehäftigt, precis som alla gjorde med Wii och Wiimotes. Så att jag tror att det är den vägen, om det liksom inte kommer. Ja, och det är ju anledning nog att skapa den och sälja den. Ja. För att Wii var ju en braksuccé. Precis. Och det var då sådana saker kom in i gemene mans hem. Och som VR ser ut nu så är ju PlayStation folk kommer köpa. Men jag känner ju liksom inget sug efter att liksom spela ett 12 timmars kampanj i VR. Liksom. Nej, det... VR är en grej man lite då så här. Man blir svettig i pannan, jättesvettig. Jag har en till fråga. Och det är lite på sätt och vis knutet till det du säger att man blir svettig i pannan, för det har lite med hygien att göra. Mm. Man skulle kunna testa den här på Comic-Con. Kommer man få pinka i då? Ja, definitivt. Förhoppningen är väl att de gör som de har gjort på PAX och andra sådana ställen, att de torkar av med typ baby wipes liksom efter varje andning. Så man ska tänka på att se till så att man ser att de torkar av. Ja, så man inte får nog... snuskpartiklar i ögonen. Jag säga. För PS, du kommer hinna testa den innan Comic-Con, Tommy. Jo, jag kommer det. Jag kommer inte stå i kö och få pink eye. Det som är bra med PSVR är att det är liksom lite mer så här gummi. Den mjuka delen är lite mer gummi, så kan torka av den. Medan både Vive och Oculus, tror jag i alla fall, är det, liksom, det är som skumgummi. Så det känns som att det är något som så här suger åt sig svett. Ja, precis. Det är som skidglasögon typ. Ja, precis. Som skidglasögon. Men där PSVR är lite, som sagt, det går att torka av lite mer. Men Niklas, jag vill bara veta... Jag tycker att vi måste stanna pyttelite i PSVR-land, för jag har ju inte testat Job Simulator än, eftersom jag bara har en Move-kontroll. Ja, just det. Är det roligt? Ja. Ja, bra. Det är jättekul, det är jättedumt. Ja. Kan man kasta saker på folk och man så här datar med hjälp av ett tangentbord där det är en stor knapp, eller två stora knappar, en som har noll och en som har ett. Liksom. Man bara data, slår på knappar och ja, så här, kasta kaffe i ansiktet och äter mögliga munkar från soporna liksom, och kräks över hela tangentbordet. Och, ja. Någon av oss bör väl styra upp en quick hit på detta spel, känns det ju som. Ja, kanske kan lösa det. Vi får kolla på det. Jag skulle vilja ställa samma fråga som Ludde ställde till dig, Niklas. Skulle jag vilja ställa till dig, Tommy? Då i frågan om Rhythm Paradise 3DS är roligt. Det är helt okej. Okej, helt okej. Ja, vad är det för franchise på det? Är det något slags... Eller heter spelet bara Rhythm Paradise 3DS? Det är ju Tamburinapan, Peter. Ja, fan, vi är väl liksom Peter, Niklas, jag och Tommy. Alla vi fyra älskar väl lite. Wii-spelet är ju helt makalöst bra. Ja, Wii-spelet är fantastiskt. Ja, och ett av Rhythm Tengoku till, jag tror det är till DS, är riktigt jävla bra också. Ja, för där använder man ju så här styrelsen och drar och tappar och sådär. Men här trycker man ju bara på en knapp. Mm-hmm. Ja, det är som Wii-spelet. Det är bara en knapp. Det är lite tråkigt. En till och med. Wii-spelet har ju i alla fall två knappar. Ja, här är det bara en. Nej, tre. Ibland trycker man samtidigt. Ja, just det. Nice. Här håller man in knappen ibland. Och sen så trycker man på den ibland. Okej. All right. That's it. Det är lite tråkigt. Jag måste ju fråga då, Tommy. Är det SharePlay på det här så att det räcker med en kassett? Inte vad jag vet. Men jag kan inte lova något. Nej, okej. Men det låter ju jättekonstigt, alltså, att de skulle ha ett sånt spel på 3DS och inte nyttja plattan liksom, eller 3D det där tryckytan. Ja, jag vet. Det är skittråkigt. Det är som The Rhythm Paradise. Vi kan säga tillägga lite precis, mindre roligt. Serien är lite som ett såhär WarioWare för rytmspel, va? Ja. Right. Alltså konstiga små scenarion med roliga låtar som man ska trycka i takt med. Men kan inte vi alla gå i god för att ha man ett Wii och inte ha det här spelet, då bör man införskaffa det så att man alltid kan dra fram det när man har en fest. Till Wii är det ju helt underbart, för det är lite mer beat variation rhythm och påhittighet. Paradise. Beat Rhythm Paradise, ja. Det finns inte så mycket mer att säga om det här senaste. Man trycker på en knapp i takt till musik. Varför är det bärbart? Alltså, till vilket syfte ska det vara bärbart? Så att man kan spela när man inte är hemma.
Ja, men alltså, ja. Nu, jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting om varför man ska ta med sig ett partyspel och spela för sig själv. Nej, för att, alltså, för att inte en käftläge Wii U. Jag vet inte om man skulle kalla det för ett partyspel. Jag kallar det för ett rytmspel snarare. Om någon skulle säga, jag har ju inte spelat det här tillsammans med någon annan liksom. Nej. Fast går du har inga vänner å andra sidan, Tommy. Jag har ju inte det. Nej. Alltså, förresten. Har du en kompis nu? Jag lånade ut min 3DS till en som bor i Karlstad. Och det gjorde jag november förra året. Och i typ mars så började jag så här fråga henne, kan jag få tillbaka min 3DS? Jag har lånat ut A Link Between Worlds också. Och jag har gått och väntat på att få tillbaka den 3DSen sen i mars. Och jag har liksom givit upp nu. Hon kommer behålla den 3DSen. Det är ingen bra vän. Nej. Så om jag hade haft den 3DSen här, då hade jag haft min 2DS och min 3DS. Och då hade jag kunnat spela med Mikaela eller någon. Men nu har jag bara en maskin och då är det hopplöst. Stöld. Ring polisen. Jag ska göra det. Ja. Men det är inte 112 jag ska ringa då eller? Nej. Nej. Du får ringa 114 14 i så fall. 114 14, anmäla stöld. Japp. Ja, nej, så det funkar ju också att gå till en polisstation faktiskt. Jag tror fan du kan göra det med mobilt bank-ID nu för tiden. Ja, det kan du. Problemet då är att du ser dem ju hur jag ser ut. Ja, just det. Ja, det funkar ju inte själv. Det funkar inte. De bara, ja, sorry. Jag vill anmäla ett stulet 3DS. Mm. Finns det någonting i det här rytmspelet, Tommy, som du inte har sett förut? Nej. Nej, okej. Okay. Ja, men ge oss någonting. Det måste vara någonting som du har skrattat åt. I ett minnespel så säger de på slutet, för man ser en så här liten endscreen med ett citat från varelsen eller personen som man har spelat som. Och då är det en som säger I could karate all day. Det var det roligaste i det här spelet. Men ingen tamburinspelande apa. Nej, inte än. Nej. Då. Den gör ju make or break the game. Ja, faktiskt. Ja, shit. Helt okej, Niklas, skulle jag säga också Civilization 6 är. Ja, det får vi väl säga, va? Till skillnad från sin, inte kanske föregångare, men min senaste kontakt med Civilization-serien är ju Beyond Earth. Mm. Det är väl den här typ inte bastarden som vi inte pratar om riktigt. Lite så, va? Ja. Så här med facit i hand så känns det lite så att det var en idé och så blev det ett spel och det kanske var synd. En idé som redan hade gjorts i Alpha Centauri för övrigt. Yes. Yes. Men ja. Nu är en ny numrerad del här i form av Civilization 6. Yes. Jag köpte det här häromdagen. Jag med. Och jag vet inte varför, men när jag började spela så kändes det bra. Ja, samma här. Jag skrev det tidigare idag i vår chatt att jag så startade upp ett spel, startade en ny karta, jag har bara kört tutorialen innan, så här, hade en kopp kaffe, startade upp och så här, hörde så här, härlig plinkande musik och bara, åh, jag blev helt alltså lugn inombords liksom. Det är liksom när du står i startmenyn och hör hur det låter när du havrar över knapparna. Så låter det så här, du vet, som uppslagsverk på CD-ROM brukar det låta. Det är jättebekvämt. En karta 95. Eller 95 kanske inte. Ja, den 97 kom också. Ja, 95 var på första, tror jag. Ja. CD-ROM. 800 megabyte knowledge in your brain. Vad ska man säga om Civilization 6? Det är ett nytt Civilization. Det som är nytt är väl att man har stadsdelar, så att säga. Som i SimCity? Ja, men alltså innan, de flesta vet nog vad Civilization är, så här världsherraväldes spel, kolonisera världen, kriga, researcha och så vidare och så vidare, flyg till månen och eller flyg till nästa galax och vinn typ. Det finns spelare som har liksom börjat spela Civilization 1 och inte slutat fortfarande, ja, idag. Precis. Men så här, tidigare har en stad alltid varit en tile, så att säga. Det är ju rutnätsbaserat. Nu bygger du ut dina städer så att du sätter ditt så här kulturdistrikt på ett ställe, på en tile, och ditt militärdistrikt på en annan, så att du bygger ut städerna så här.
Så det är en grej som är ny, som ändrar ganska mycket i spelet, men inte jättemycket. Alltså, om man är van vid och har spelat mycket Civilization så är det en ganska stor grej. Men det är väldigt svårt att kommunicera utåt, känner jag. Ja, men jag är ju väldigt ovan i att spela ett Civ-spel, rent allmänt. Ja. Mm. Alltså, jag har ju ytterst... För grejen är att jag kände att det var liksom som att prova heroin lite grann första gången jag spelade Civ. För jag satt uppe hela natten. Jag är uppväxt med heroin då, så det här heroinet. Och har inte haft det i mig sedan fyran ungefär. Uh-huh. Så det känns farligt nu. Du, jag kan säga att det finns liknande symptom med Civ 6 nu. För att jag kommer fram till två saker med Civ 6. Jag har inte spelat jättemycket. Men under min första sittning så spelade jag tills man fick ont i huvudet. Det finns alltid liksom en barriär där. Att, okay, nu säger kroppen åt dig att nu måste du fan göra något annat ett tag. För du har ont i huvudet nu. Vad tycker du, Anders, om att de har gått på en lite mer cartoonig väg än vad gäller grafiken? För det har man ju inte gjort tidigare. Nej, alltså jag vet inte. Jag gillar det ändå. Så ja, det är ganska stiliserat liksom. Och kartan, innan man har upptäckt, så ser ut som en sån här gammal karta med monster och sånt där på. Ja, ja. Och så är väldigt så här cartoonig karaktärer och sånt där. Jag gillar det. Fan. Det känns ju återigen bekvämt och mysigt på något vis. Absolut. Och Sean Bean är ju berättarrösten, så det är också jättemysigt. Och så sa jag innan, jag undrar lite när han, när man kommer höra att han berättar så här typ om kinesiska muren eller något, så hör man att han bara så får en kniv i sig och dör. Det är ungefär han måste dö i allt han är med i. Men är det verkligen allt? Jag vet inte. Eller, nej. Alla tänker hårt här nu, men jo. Sagan är ingen i Game of Thrones åtminstone. Dörren är Bravo 2-0. Vet ni vad det är för film? Nej. Ja, fan. Det är filmatisering av Andy McNab-novell. Han dör ju inte i Silent Hill. Nej, det var kanske inte. Nej. Mm. Ja, han har väl dem. Jag gillar att det är typ de filmerna vi kommer på med honom. Så här. Ja. Silent Hill och Bravo 0-6. Okej, okay, så här. Han dör i, ska vi se här, The Field från 1990. Ja. Patriot Games från 92. GoldenEye från 95. Just det. Sagan om ringen 2001. Equilibrium 2002. Just det. Nu måste jag klicka vidare här för en sån här härlig sida. Henry den åttonde 2003. The Island 2005. The Hitcher 2007. Black Death 2010. Game of Thrones 2011. Det där han. Okej. Okay. Då dog han inte i Ronin heller. Jag trodde han dog i Ronin. Ja. Det är en bra actionfilm för övrigt. Ja, den är fan bra. Den är fan bra. De Niro, va? Nej. Japp, ja. De Niro. Jo. Va? Huvudrollen De Niro. Är det den som är De Niro? Nej, är det Jean Reno som är med i Ronin? Ja, han är med där också. Stellan Skarsgård är med. Är Pacino med? De Niro med i Ronin? Nej. De Niro, Skarsgård, Sean Bean, Natasha McElhone. Jean Reno. Jonathan Pryce heter han, tror jag, som spelar bad guy. Vad gör De Niro i den filmen? CIA. Okej. Okay. Ja. Niklas. Ja. Du har ju också en relativt ny, eller jag vet inte hur länge sedan det är nu egentligen, men hur ny är din dator? Ett och ett halvt år. Och då just var det. Den ganska fet då. Nu är den bara fet. För jag har ju en nyare dator än så. Och min andra grej som jag lärt mig från Civ 6 är att den håller på att spränga min dator. Oj. Jag tror att den är jag tror att den är hopbyggd på något konstigt sätt, men jag har liksom fått tagit av locket för att den blir så jävla varm. Oj då. Det jävlar, låter ju inte okay. Bra. Nej, och det är just när jag startar Civ. Jag ska prova att sänka inställningarna, men den liksom håller sig onaturligt varm ändå. Även utanför spelet så att säga. Vi har maxat det och kör. Och det funkar bra. Jag har inte märkt av att fläktarna går hårdare eller något sånt där. Okej. Okay. De släppte nya divrutiner idag, tror jag, eller igår, som ska vara bra för Civ 6. Ganska grafik. Jag tycker i alla fall, Niklas, att det är skönt att Civ är tillbaka där Civ hör hemma på något vis. Ja, absolut. Det var ju verkligen en isolerad känsla det var på någon helt annanstans och det kändes inte bra i Beyond Earth. Mm. Och ironiskt nog så är det som att komma hem igen då i del 6. Mm. Jag är jättenöjd än så länge med Civilization 6. Det är liksom, förändringarna är små men betydelsefulla. Men de liksom,
de har gjort tillräckligt mycket för att det ska kännas bra som ett nytt och fräscht spel. Och behållit tillräckligt mycket för att det ska vara bekvämt för de som har spelat för. Det är så jävla härligt att se också, för att det här spelet tycks väcka upp, du vet, så här, latenta gamers. Ja. Latenta, men de ligger i någon typ av dvala, och så sen ett nytt Civ-spel släpps, det bara vaknar de till. Mm, precis, istället för de här som spelar typ bara FIFA en gång om året, så är det, ja. Jag spelar bara Civ en gång var femte år. Ja, men spelar man det i fem år också. Ja, precis, för det kommer ju expansioner och sådär, och femman är ju liksom femman har ju blivit, med alla expansioner och uppdateringar, har ju blivit så jävla jävla bra, sägs det, jag spelar själv. Men okay. Sexan börjar väldigt starkt och kan ju då ha potential att bli ännu bättre än femman. På tal om tilläggspaket, nu kommer det en ny segway. Yes. Där vi avslutar spelsnacket med den här veckan är lite Dark Souls 3-snack, Niklas. Ja, jättesnabbt. Idag när vi spelar in den 25, så alltså i tisdags, släpptes ju Ashes of Ariandel, tack. Som är det första DLC:et av två som är planerat till Dark Souls 3. Det är ett... Så du kommer till ett snöområde, du så här, tafsar lite på en äcklig tavelduk och så sugs du in i ett snöområde. Super Mario 64. Ja, precis. som är riktigt jävla rövigt, verkar det som. Jag har bara spelat en timme. Det såg inget roligt ut. Vad sa du, Peter? Ja, det såg inget roligt ut. Nej, jag precis. Såg när du spelade. Jag streamade lite och det finns på sajten när du hör det här. Första timmen ungefär. Jävligt rövigt alltså. Mycket många fiender på samma gång. Exakt. Och fiender som kallar till sig andra fiender. Alla vargar som så fort de... vad heter det? Ylar precis. Så kallar de till sig andra vargar från andra delar av kartan liksom. Det är inte så att de spanar in nya, men de kommer liksom. Det är bara, du bara blir översprungen av fy fan, äckliga. Det är som orken är i Shadow of Mordor. Ja, men lite så. Ja, precis, de kommer springande bara. Ja. Och så jätteäckliga deformerade fågelunge människor som ligger och skriker och plågas och typ kräks blod på en när man springer förbi. Äckligt. Det är nog det är till och med så att toppa Bloodborne i gross levels. Ja, det finns ju något med typ alltså just så här outvecklade fåglar eller fågelungar så här, som man ser ramlat ner från. De har så här, inga fjädrar på sig. De ser bara ut som nakna dinosaurier. Ja. Och så har de svart hud istället. Mjölkvita varliknande ögon så. Ja, och lite så här deformerade lemmar och sånt där. De ligger och skriker och så här. Aj, så här, ja, Lucio Fulci skulle typ bli avundsjuk. Ja, det är så här riktigt vidrigt. Ja, det är riktigt äckligt. Men samtidigt, fan, man uppskattar hur det ser ut. Det är något som är konsistent genom Dark Souls, den sortens design. Ja. I att man känner ju någon slags vämjelse framför det man ser och måste slåss mot. Ja. Så. Ingen gör, det är en del av effekten. Ingen gör groteskhet som From Software. Alltså. Nej. Ingen. De är topp. Ja. Topp gross out. Ja. Men som sagt, såna grejer. Jag har bara spelat en timme. Jag har fortfarande inte mött någon boss eller så. Jag har hört att det ska finnas någon... Jag tror det är två bossar faktiskt bara i det här delset. Det är inte jättestort. Men jag har hört att den ena i alla fall ska vara riktigt rövig och... har lite så här gimmicks som är lite intressanta tydligen för Souls-spelare. Men jag kommer ju streama mer. Får jag bara bryta in där, Niklas? När du hör talas om en rövig boss, ja. Och så i kombination med att det är Dark Souls-spel, känner du då förväntan inför det eller liksom Ågren? Det beror på. Okay. Jag gillar ju bossar som, de kan vara röviga i det att de är så här svinstora, gör jättemycket skada och tål i princip hur mycket som helst. Jag tycker inte om när de är röviga för att det är typ 450 små fiender som springer runt och ska förgifta en och förstena en och hålla på eller typ förstöra ens utrustning. Då är det inget kul. Så jag vet inte riktigt vad jag har väntat. Vilken typ av boss det är. Nej, precis. Och jag kommer ju streama mer av det här när jag spelar det. Jag vet. Blir det efter Dark Souls 1 med Tobbe där eller kommer du ta det mitt i? Ja, det kommer nog bli lite mitt i, det kommer bli lite blandat, ja. Tror jag. Jag ska ju recensera det här dessutom till tidningen så här, som är lite deadline och sånt där. Så det kommer bli fler streams av Dark Souls 3 DLC. Det verkar lovande än så länge, även om snöområdet redan är gjort i Dark Souls 2 DLC. Men ser ändå fram emot det.
Ja, men då kan ni ta och fortsätta in i nyheter och så vidare. Jag har lite annat att göra, så jag planerar den här dagen jävligt dåligt, så jag får droppa av lite mitt inspelning. Du ska ju spela Battlefield 1, eller hur? Käft, eller hur? Nej, det ska jag inte göra. Jag ska äta och göra lite annat sånt som man måste göra med sitt liv. Nyheter, Niklas, så känner jag mig trygg och luta mig mot dig, i och med att du är våra nyhetskille. Är det inte? Ja, jo. Du har bättre koll än mig i alla fall. Du får betalt för att vara journalist. Ja, det får jag, som tur är. Det är inte alla som får det. Nej, precis. Jag får inte. The upper tier of journalism, där när du får betalt. Niklas, det är inte ens alla som jobbar som journalister som får betalt. Vad är du för slags journalist? För jag såg en dokumentär igår. Ja. Amanda Knox på Netflix. Om ni har hört talas om den. Nej. Eller om ni har hört talas om Amanda Knox överhuvudtaget. Nej. Nej. Ja. Hon blev anklagad och dömd för mord tillsammans med sin pojkvän i Italien typ 2007. Men hur som haver, det var en brittisk journalist där som var med i den här dokumentären. Åh, fy fan, vilket jävla svin. Åh, herregud, och han satt och skrattade. Och han bara, vilka rubriker man fick. Nej, fy fan, och jag bara kände nej. Och han bara, så skrattade, men det är ju mitt jobb. Det finns en del journalister som göttar sig i det där med skandalrubriker och att verkligen så här såga folk längs för fotknölarna och sådär. Jag är inte den sortens sensations... liksom törstande journalist, om man säger men så. Men borde du vara det? Nej, jag jobbar ju inte på kvällstidning eller någon sån här typ Daily Mail eller The Sun eller någonting. Så vi sysslar inte så mycket med sensationsjournalistik där jag jobbar. Sydsvenskan är typ som Uppsala Nya Tidning. Det är en dagstidning, va? Precis. Ja, det är ju en, ja, precis. Och det är liksom, tonen är lite annorlunda. Ja, men ni vet ju själva, det är skillnad på DN och Expressen liksom. Det, ja. Tonen är annorlunda och jag är lite mer för dagstidningstonen, så att säga. Hallå, det är Martin. Tjena Martin, Anders här från Svamppodd ska jag tydligen säga. Ja, men hallå, hallå. Du, jag hör ju en massa olika djungeltrummor här på Svamppodd-redaktionen. En av dem säger mig att du ska släppa en bok typ den här veckan rent av. Ja, det stämmer. Det är jag och Thomas Sol Sundhede, gamla syntaxarromannen. Just det. Som har skrivit en bok om svenska spelutvecklare som vi nu lanserar. Den heter Svensk videospelsutveckling. Ja, jävlar. Nice. Ja, det är ganska... Det är ganska tydligt vad den handlar om. Men hur djupt går ni, så att säga? Det tar sin början i 50-talet med en massa tidiga experiment. Okej. Okay. Mycket så här simulatorer och sådant. Sen går det ju framåt då till framförallt när det börjar växa då med ABC 80, VIC 20, de tidiga hemdatorerna. Och sedan i demoscenen och 90-talets studio som då på allvar skulle erövra världen. Just det. Så det är mycket, det är så uppbyggt på olika stories kring olika personer eller studios, hur de började, vad de gjorde och vad som hände sen, helt enkelt. Hur länge har du och Thomas jobbat på den här boken? 2 år nu. Det var... Oj. Det är något sånt där, det är ett passionsprojekt, att vi, någonting vi har velat göra, eller jag också velat göra länge, och vi slog ju våra kloka huvuden ihop. Vi insåg att det är så himla stort om man vill täcka allt liksom. Ja. Det är också, vi fick vi ändå avgränsa oss någonstans till tidigt 90-tal, så att redan nu funderar vi och troligtvis har redan en hel del material som inte får plats. Vi ser ändå planerar att kanske man kan göra i en del 2 helt enkelt. Okej, okay. Oj. Vilken bok i ordningen är det här för dig som författare? 4. Åh, herregud. Är det så att du kan liksom titulera dig författare med gott samvete, så att säga? Nischförfattare? Alltså... Ja, för det är det min följdfråga egentligen. När kommer den första skönlitterära boken?
Ja, den kommer nog inte. Inte för mig. Sol har ju faktiskt skrivit den som heter Två skägg med mos däremot. Ja, just det. Det minns jag nu när du säger det. Men jag är väl mer... Och det är ju mycket hobbyprojekt får man erkänna. Det är liksom inget man kan tjäna pengar på heller direkt. Nej. Jag har ändå gått iväg rätt mycket av min Nintendo-bok när jag 8-bitar på 80-talet. Men det liksom är fortfarande så pass... små. Man kan inte lägga sitt vardagsjobb på hatthyllan helt enkelt, utan det är ju något som är hobbyprojekt man gör för att det är kul. Så ja. Där har väl också författare i, ja visst, man har gjort böcker, men det är inte som yrke. Det var på lördag den här släpptes, sa du? Exakt, på Retro Games i Stockholm, Retrospelsmässan. Just det. Sista sales pitchen då, hur lyder den så att säga? Varför ska man köpa din bok? Dels finns det ju en massa roliga anekdoter som berättas, alltså alla de här fantastiska storiesarna. Sen varför vi vill göra det också är att dokumentera detta, eftersom historien skrivs ju väldigt mycket på ett amerikanskt perspektiv, ja. Eller viss mån japansk, för man har varit så fascinerad av vad som har hänt där. Det sa ju till och med John Hare när han nyligen besökte Sverige och berättade om sin karriär och Cannonford och allt vad det är. Amerikanerna hade ju lite en annorlunda historia där tv-spelen mer dominerade, medan här var det ju mer hemdatorer under en period. Och så växte ju såklart sen Nintendo, PlayStation och så vidare. Men just att faktiskt ha ett svenskt perspektiv, var kommer allt det här ifrån och hur uppstod det? Och, för det, vi är väl, jag tror, jag vet inte om det är med jantlagen att göra eller vad det beror på. Vi är väldigt duktiga. Men vi kanske inte direkt skryter om det. Jag tror det är positivt, för vi strävar ju efter att bli bättre. Det är väldigt mycket teamarbete, så vi har alla förutsättningar. Men vi kanske inte sådär, vi direkt stoltserar inte bara "Oh, we sold 1 million, we are best in the world and this is how we made it." Vi är väl rätt ödmjuka och går vidare och liksom trular på. Jag vet inte om det finns, absolut, någon sådär mentalitet. Det är liksom hantverksmentaliteten eller gamla bundesamhället. Man trular liksom på och kanske lite reflekteras där att vi har väl inte slått oss själva på bröstet. Och då, det finns ju enormt många gamla stories, alltså, nu kan jag gå on and on, men bara för att snabbt nämna några, som till exempel Intron som gjorde spel till Videopack. Det är väl ingen megakonsol, men det är ändå en viktig del i historien. På tidigt 80-tal hade utbytbara kassetter, och många av de spelen som alltså gjordes till Videopack, och framförallt Videopack Plus, var så gjorda i Sverige av Intron, som var tidigare en kommersiell framgångsrik spelutvecklare. Så det finns ju många såna här berättelser som helt enkelt har glömts bort. Man visste liksom inte, fanns det något innan Digital Illusions? Oj, pratas ibland om Greve Graphics och lite Arne Fernlund och sånt, men det fanns en hel del annat också som är värt att bevara för eftervärlden. Det låter det definitivt som. Då ska inte jag störa mer. Då tackar jag för att vi fick den här lilla pratstunden med dig. Och lycka till då med framtida författarskap också, men även med denna bok. Ja, kul. Tack så mycket. Vi skriver inga löpsedlar alls på Sydsvenskan längre. Men jag har skrivit på sydsvenska.se om ett litet teknikföretag som heter Nintendo. Okej. Som ska släppa en teknikföretag. Ja, sysslar man... inte de med spelkort? Ja, jag vet, men de hade lite hotell och lite sånt där också. Ah, de har väl leksaker också, var det inte? Ja, jag har gjort lite allt möjligt. Ja. Men de ska göra något nytt i alla fall. Jo, så här, i torsdags så släppte de ju en lite så här hastigt och lustigt trailer för Nintendo Switch. Som vi ju känner mer som Nintendo NX. Mm. Det är också helt sjukt att det har liksom ryktats så länge om den här jävla konsolen, och de har bekräftat att den finns och att den är på väg, och att det har tagit så här lång tid för dem att berätta någonting överhuvudtaget. Det känns ju lite standard med Nintendo. Ja, de gillar ju hemlisar, va, Nintendo. Hur länge hette inte Wii Revolution liksom? Ja, just det. Ja. Det har jag fan rätt i. Vad hette 64? Den här konsolen borde heta Wii Revolution. Den franska konsolen. Men det som kom fram i den här trailern var väl i princip att alla rykten som man har hört om Nintendo NX, nu Switch, var sanna i princip.
Vi snackar en konsol som dels ska kunna spelas stationärt, då den står i en dockningsstation, och dels ska kunna spelas bärbart genom att du plockar ut den, och så är det som en padda ungefär, kopplar två på en kontroll på varje sida och så bara kötta liksom. Mm. Visst är det den här veckan som det ska komma mer info om så här, mer tekniska specifikationer, va? Oh, det hade varit trevligt. Det kommer ju garanterat komma mellan den vi nu spelar in den här podden och vi faktiskt släpper den på torsdagen. Så jag lovar er, imorgon så kommer bomben med massvis med teknisk info. Ja, men precis. Vi vet ju till exempel i nuläget inte om huruvida det är en touchskärm. Batteritid. Liksom, batteritid. Vet vi utrymme på kassetterna? Nej, vi vet inte. Alltså, de har väl inte ens bekräftat att det är spelkassetter. Nej, man, utan... det här är ju sånt som folk har liksom... De har ju dissekerat trailern. Ja, och det står tydligen game card på den här slotten. Där man syns i trailern att man sätter in ett kort liksom. Men det skulle ju lika gärna kunna vara ett minneskort också. Mm. Men det står tydligen game card där. Jag har inte dissekerat när trailern lika ingår. Skulle liksom. Inte det vara konstigt om de visade ett minneskort i närbild så? Absolut. Det är väl alla största säkerhet att de släpper. Är det inte lite så att flashkort rymmer lika mycket som Blu-ray-skivor nu? Om ja, inte mer, och kanske. Mer. Framförallt så är de ju billigare att tillverka. Vad är de inte? Ja, ett bättre medium skulle jag säga. Folk har ju skämtat mycket. Folk har ju skämtat mycket om kassetter, vad är det här? Nintendo 64? Eller, ja, men faktum är att ett minneskort eller en flash drive liksom är ju ett bättre lagringsmedium än vad en Blu-ray-skiva är på i princip alla sätt. Speciellt om det är en portabel konsol. Ja, verkligen. Hörrni, jag tänker så här, ja. För en av våra lyssnare som kallar sig för Ricky Six har ju faktiskt mejlat oss om det var trevligt Nintendo Switch. Och jag tänkte att det känns bra, för han har lite frågor till oss nämligen. Det känns som att vi är inne på samma områden där som han vill veta hur vi ställer oss till saker och ting. Och vi pratar här om batteritiden och sånt. Och han undrar liksom, vad är rimligt? 3-4 timmar? Frågetecken. Det är jättesvårt att säga innan vi vet prestandan. Ja. Hur länge räcker batteriet på en 3DS? Frågar jag dig då, Tommy. 4-5 timmar. Ja. Är det tillräckligt? Det beror lite på... Vilka inställningar, ljusstyrka på skärmen och sådär, batterisparar inte och så. Ja. Men jag tror att de räknar med max ljusstyrka på skärmen när de säger 3-4 timmar. Mm. Ja. Och wifi ju... på då. Ja, precis. Ja. Så all lights flashing liksom. Och i ärlighetens namn så är det väl inte jätteofta i dagens samhälle man liksom reser någonstans i liksom mer än 3-4 timmar utan att det finns möjlighet att man laddar devicen man har med sig. Nej, det ligger ju någonting i det faktiskt. Till och med de flesta plan nu, särskilt på långflygningar, har ju faktiskt... Och det är ju ingen av oss som har en hund till exempel, så vi behöver ju inte liksom behöva gå ut och spela Zelda när vi rastar hunden till exempel. Och jag känner ingen som har möjlighet att ha takfester heller, så att jag liksom behöver känna att jag måste ha med mig min Nintendo Switch på takfesten heller. Gå ut och, kan inte rasta hunden i 6 timmar utan att behöva ladda batterierna. Nej. Där du hänvisar till Ludde är ju trailern som Niklas nämnde. Precis. Jag tänkte på en grej med den trailern. Tänkte ni på vilka som fanns med, vilken åldersgrupp det var? Vuxna. Bara vuxna. Bara inga vuxna. Barn, inga pensionärer. Bara vuxna. Pensionärer är inte vuxna. Nej, men... Nej, men unga vuxna liksom. 20-35-åringar. Tack för det. Demographic. Nintendo-jävlar. En sån grej säger ju en del om budskapet liksom. Att, men det här är nog inte en konsol. Man riktar sig inte primärt till barn till exempel. Troligen. Det verkar som att man riktar sig till folk som har ett spelintresse sen tidigare. Vi får väl vara klara med det, att det vi vet är egentligen det som visas i den här 3-minuters-trailen. Vi vet inte mer, för att det vet ingen i princip. Och om det inte nu är så att det har kommit mer information igår när vi spelade in i förrgår. Men det är två saker i den trailen som man får veta som gör att liksom
okej, okay, det är givet att jag kommer införskaffa den här, precis som att jag inte skulle skaffa en Nintendo-konsol. men det är ju det, alltså jag blir ju löjligt lycklig när vi äntligen får se gameplay från Super Mario Universe. Det måste heta så. Punkt slut. Nu heter det, ja, men nu är det ingen poäng med att det heter så längre. Jo, för det är efter Galaxy så blir det Universe. Ja, men nu är det ju inte Super Mario Land, Super Mario World, Super Mario Galaxy, Super Mario Universe. Så blir det. Punkt slut. Och sen att Super Mario Sunshine. Vad är det för något? jag vill ha Super Mario Moonshine. Banjo och hembränt. Man spelar som en alkoholiserad Luigi. Och Mario försöker få honom in på AA. Men i alla fall, vad fan, vi får ju se gameplay från ett nytt Mario Kart. Mm. Ja, och det är Mario Kart. Är det ett nytt Mario Kart? Ja, Bo finns inte med. Precis. Va? Alltså Bo är med och han är inte med i Mario Kart 8. Nej. Kanske bara en ny karaktär i ett gammalt spel. Ja, skulle också kunna vara så. Men det vore tråkigt. Allt peka på Tommy, i ditt huvud, sätt bara allt peka på framför allt vi säger. Mm. Men apropå jag vill vara pessimistisk. Apropå Mario Kart 8 så undrar Ricky Six återutgivning av Wii U-spel om vi peppade, och då säger jag så här lite elakt, vilka Wii U-spel? Det finns ju faktiskt en del väldigt bra spel till Wii U. Några stycken är det. Ja, det gör det. Alltså, jag börjar ju bli trött på att prata om Wii U som en misslyckad konsol. Alltså, utifrån vissa aspekter så är den ju det. Alltså, den har inte liksom lyckats leva upp på Wii. Och dess legacy. Nej. Men om vi skulle lista exklusiva spel som är skitbra, då vinner ju Wii U över PS4 och Xbox One. Precis, alltså, Wii U är fortfarande ingen Sega Dreamcast. Alltså en konsol med liksom en handfull bra spel, men som sen dog. Den har mer spel än så. Men jag vill inte se återutgivningar. Mm. Däremot vill jag se att de liksom har så här, äger du det här till ditt Wii U, då kan du spela det liksom, att man kan få det nedladdat eller någonting till Switchen. För det känns lite så tidigt att liksom köpa ett Wii U-spel igen, nu. Mm. I och för sig så brukar det vad är standard nu, att 2 månader efter ett spel släpps så släpps HD remastern, va? Ja, så är det. Men det här med Wii U återlanseringar, det förutsätter ju att det är en touchskärm på Switch, och det vet vi faktiskt inte än, även om det vore kanske dumt att inte ha det. Ja, alltså, det är inte en super avancerad, det är fortfarande, alltså Wii U är ju inte en multi-touch display, det är liksom ingen super avancerad teknologi, det känns som att det skulle kunna gå och peta in. Men alla ni har väl sett den här memen att liksom, hej, vi är Nintendo, vi ska göra en ny konsol, hur gör vi den? Och så är det en bild på en Wii U gamepad, och så har de bara kapat bort sidorna. Och de blir liksom handkontrollerna. Mm. Och mycket... Så ser den ju ut. Det är, alltså, konsolen när den är bärbar ser ju ut som en Wii U gamepad. Men kontrollen, när man har satt ihop den så att den är som en vanlig kontroll, ser ut som en hund. Den är jättesöt. Ricky nämner ingenting om kontrollen. För jag tycker det är högst oklart. Hur många olika slags kontroller kommer jag behöva ha till min Nintendo Switch? De här som sitter på sidorna på, när du har den bärbar. De kommer ju följa med. Ja, precis. De heter ju Joy-Con, 2 stycken. När du plockar av dem så sätter du ihop dem med en liksom mittbit, så har du en kontroll. Ja. Men så kommer de ju också, de visar ju i trailern en slags Pro-controller också. Ja. Så då har ju de 2 åtminstone. Och sen har du ju de här som ser ut som jättesmå Wiimotes när de sitter och spelar Mario Kart i folkabussen. Ja, men det är ju de, alltså en sida av... Fast är det styrkors på båda sidorna då? Ja. Ja, är det, alltså, det? Så, ja, det är ju så här att det är ju 4 knappar på vardera sida. Till vänster så är det ett styrkors, fast det är 4 knappar, inte en D-pad. Och till höger så är det 4 knappar A, B, X, Y. Mm. Så att det är samma layout, så att säga, på båda sidorna. Okej, okay. Då är jag helt smissad. Teoretiskt sett så skulle du väl kunna använda det som styrkors, liksom. Mm. Väldigt teoretiskt sett. men Nintendo Switch, Rick undrar om vi är nöjda med det namnet? Ja. Ja. Ja.
Jag kände direkt att det här namnet var bra. Och det säger vad den gör. Och det säger, det, jag tycker också att det liksom visar att man har stått vid ett vägskäl och valt en annan väg än vad man har gått de senaste åren. Ja, alltså de riskerar ju inte den här problematiken med att folk skulle missta det från något annat än vad det är. Alltså att Wii U var en ny kontroll till Wii och så vidare. Det är liksom, det känns som att de har lärt sig en läxa där och budskapet känns glasklart liksom. Det är inga konstigheter, om man säger så. Nu när vi ska börja prata om vad vi faktiskt tycker om det här, snarare än vad det är, så tycker jag att vi glider över snarare på en pepphörna snarare än några nyheter. För det är just det. Det är ju, nu kommer jag tala bara utifrån mig själv, men jag känner en oerhörd jävla pepp inför Nintendo Switch. Och jag, som ni vet och som säkert många av våra lyssnare känner till, eller i alla fall de som känner till mig, vet jag att jag har haft lite av en spelsvacka senaste tiden. Och jag har nog inte känt sån entusiasm inför spelmediet på senaste tiden. Och har känt mig ganska trött på tv-spel rent allmänt. Men någonting hände med den här utannonseringen av mig. Det bara klickade totalt. Det här är precis vad jag vill ha från Nintendo. Så jag har förbokat 2X. Jag vet inte om det är rimligt. Men... Varför då? Ja, men de... Jag minns hur det var vid Wii-lanseringen. Jag tror inte att det blir samma sak igen, men det kan hända. Du ska sälja en för dubbla priset när det är slutsålt alltså. Nej, det är väl inte min tanke. Min tanke är att jag vill ha en dag 1. Och då vill jag säkra upp så att jag kan välja den billigaste. För jag har beställt från ett ställe som är lite billigare och ett ställe som är lite dyrare. Men det andra dyrare stället har en fysisk butik. Med någon standard på nätet. Känner ni samma sak som jag? Eller är det liksom... Jag vill ju veta mer innan jag säger någonting alls överhuvudtaget. Alltså, och det är både och. Dels är jag väldigt, väldigt nyfiken på vad man kan göra med Pokémon till en sån här konsol. För vi har aldrig fått ett så här ordentligt Pokémon-spel till en stationär spelupplevelse. Liksom. Och nu kommer det vara liksom både och. Och om de får ut ett Pokémon nästa år så kanske det fortfarande kan rida på Pokémon Go-vågen innan Pokémon än en gång inte försvinner från det allmänna medvetandet men återgår till en normal nivå. Liksom. Mm. Så det beror lite på hur poppis Sun and Moon blir. Ja, och det alltså Pokémon Go fick ju upp gamla Pokémon-spel på topplistorna. Ja, och fan vad Sun and Moon är hypat alltså. Ja, det är en av de mest förhandsbokade spelen, såklart. Det skulle ju varit även utan Pokémon Go, såklart. Men sen det här snacket om att folk fortfarande har förhoppningar om att men den här gången ska tredjepartsutvecklarna vara med. Så här, nej. Det var nej. Det med Wii U också. Ja, men de släpper ju dåliga spel. Det är inte som att, det är inte som att Switch kommer få samma spel som Xbox One och PS4. Det kan ju folk bara glömma. Även om Switch skulle ha 80% av vad Xbox One och PS4 har, så kommer de den konsolen kommer inte få samma spel som de två, utan de kommer få så här speciella spel som är taffliga. Ja, vad heter Ricky? Han frågar, han undrar om vi tror att det som du säger Tommy om 80% utan PS4 och Xbox One räcker. Och det som du säger, det räcker ju absolut inte när det kommer till trepartsspel. Men det räcker ju absolut till att de ska kunna liksom ge oss fantastiska Nintendo-spel. Ja, även absolut. På den här maskinen. Men det kommer vara en konsol som man köper för att spela Nintendo-spel. Ja, så är det. Inte för att köpa, inte för att man ska, för att det är ett så här alternativ för nästa Arkham eller nästa Assassin's Creed. Nej. Och jag menar, han undrar vidare om vi är övertygade för ett köp. Och Anders, det råder ju ingen tvekan om att du är det. Nej, och jag menar, är övertygad för 2 köp. Ja, precis. Och jag gör det ju per automatik. Det är liksom ingenting som jag hymlar med. Att jag är ju liksom ett stort fan av Nintendo. Precis som du är, Tommy. Men jag tror att du och jag, det är givet för oss. Men jag tror inte att vi känner att det är givet på samma sätt som det är givet för dig, Anders. Nej. Utan för mig är det liksom givet att det är en ny konsol som Nintendo släpper. Det ska jag bara äga. Punkt slut. Och jag är en sån, fick jag bara välja en enda spelkonsol
aha, då skulle det vara så att jag hade Nintendos spelkonsol, för att det är Nintendo. Jag kan inte spela dem. För mig så är det så självklart nu när man liksom mergar den bärbara marknaden, ja, men med det var precis den stationära. Det var det jag ville komma till, för att där, nu kan jag liksom spela, jag kommer kunna spela, ja, för att göra det enkelt då, Wii U-spel och 3DS-spel fast på en och samma maskin. Jag behöver inte ha båda. Och det är genialt. Och då alltså det värsta scenariet för mig, som jag ser det, det är att jag får en 3DS som jag kan koppla in i TV:n, och det har jag alltid velat ha haft. Mm. Så att jag kan inte förlora med det här. Känns precis, så. Men snacket går väl att det här är en i första hand stationär konsol som du också kan ta med dig. Okay. Inte en bärbar konsol som du skalar upp saker på TV:n. Mm. Eller, som sagt, vi vet ingenting. Men det verkar vara snacket i alla fall. Orosmålet där i så fall för mig, det är att det inte blir sånt bra utbud som den där funnits på 3DS. Ja, att det blir att det blir lite som PS Vita. Ja, exakt. Att det blir, för att det har vi ju märkt med PS Vita och PSP, att den stationära spelupplevelsen gör sig inte alltid så bra på språng. Nej. Men alltså, då får vi ju hoppas att jag hoppas ju på ett sätt och tror att Nintendo kommer skrota sin 3DS. Ganska övertygad om det. Ja, den släpptes 2011. Och, så att och då känns det som att tid. Den oron behöver man inte ha, för då tror jag att då kommer det även släppa sådana spel som faktiskt funkar bättre, att man tar loss den och ligger i soffan och lirar. För att det känns mer rätt att göra det liksom. Du tror att det kommer finnas vissa spel som är menade att spela på TV:n och sen andra lite mer lättsamma spel som man inte menade, men att det känns mer rätt. Jag menar, kanske bättre anpassade för så här, Zelda Breath of the Wild, det spelar jag på min TV. Ja, det är inte ett bärbart nej, spel. Men sen så släpper de, vad heter det, Link Between Worlds 2. Det ligger jag i soffan och spelar. Mm. Ja, du tror att de kommer släppa ett sånt här isometriskt eller uppåt perspektiv, eller man ska säga, Zelda? Alltså, det tror jag inte, men jag ville bara att du skulle förstå vad jag menar, att vissa spel, ja, de kommer liksom släppa spel som skulle ha funkat kanon på en 3DS, och sådana spel, det är kanske de jag liksom lirar på bussen till jobbet, det är de jag lirar när jag går och lägger mig i sängen. Ett Rhythm Paradise. Ja, precis. Ja, eller nästa Pokémon kanske till exempel är passar bättre i den bärbara varianten än vad Breath of the Wild kommer passa i den bärbara varianten. Där tror, när det kommer till just Pokémon, så tror jag att de kommer göra två segment i samma spel, och att det kommer vara att en del av Pokémon kommer vara, ja, men det här sitter du hemma och spelar i TV:n, men sen kommer det finnas inslag i spelet som kommer tvinga ut oss. Och där Spot tror jag att det har och... där tror jag att det har lite frågan hur det kommer se ut, huruvida de har 4G eller inte på konsolen. Ja, det är en jätteviktig fråga. För har den inte 4G, då kommer det begränsa dem väldigt mycket när det kommer till Pokémon. Alltså jag tänker bara så här, bärbara serier på 3DS som jag liksom inte... Jag har ändå haft en 3DS, men jag gillar inte att spela bärbart. Men jag hade gärna spelat en konsolversion av Bravely Default liksom. Ja. Och det borde jag ju kunna göra på Nintendo Switch också. Ja. Det känns inte som att 4 timmar batteritid skulle vara så begränsande längre. Nej. Det var det förr i tiden, men världen ser annorlunda ut nu. Exakt så. Och nej, det här kan bli hur jävla bra som helst. Det kan bli. Det ska bli intressant att se. Jag satt ju på jobbet och såg den här trailern och hade ett gäng kollegor runt mig. Vissa spelar liksom en del, så här, har en PS4 hemma, andra inte spelar alls och typ har barn som spelar. Båda de, just här, två stycken då som uttryckte att de hade ingen, de kunde inte se vem som skulle vara intresserad av det här. Nej. När de såg trailern. Och jag fick en liten tankeställare då, att för mig som spel, väldigt spelintresserad, så är det självklart liksom, jag bara, jag fattar. Mm. Det här känns genialt liksom. Jag är på. Jag gillar konceptet som fan. Men för gemene man som inte spelar, det är det klurigare liksom. De bara, är det en padda? Är det en surfplatta? Jag bara, jag tror inte det. Nej, är det liksom som en 3DS sådär? Vad konstigt. Man kan, de här kontrollerna kommer man ju tappa bort liksom. Barnen kommer ju kasta dem åt helvete. Så bara, Nu fick jag en sån där spaning igen, Niklas. Det du säger och det du nämnde tidigare, det här att hur trailern är, eller som vi pratade om, att det är liksom det är gamers i trailern, om vi säger så.
Det känns inte, så, ja. Det är inte regular people. Och nu tänker vi som blev liksom varje Svenssons leksak, de försöker spinna vidare lite grann på att Wii U ska vara liksom den nya familjekonsolen. Det gick inte så bra. Nej. De har kanske gjort en hästvändning nu och liksom, nej, fuck it. Nu fokuserar vi på hardcore-spelarna. Det har de ju gjort med Amiibos redan. Det är de är riktad till. Det är liksom de som älskar Nintendo för vad de har gjort som Nintendo har riktat in sig på de senaste åren. Ja, fast ja, 30 plus, 25 plus segment. Den starkaste målgruppen. Ja. Ja. Och det känns som att det känns otroligt medvetet och det känns verkligen, alltså ju mer jag tänker på det så känns det väldigt genialt och jävligt kaxigt också på något sätt. Ja, det är också en grej. Jag känner att Nintendo börjar få lite attityd igen. Mm. Och liksom med ren identitet. Men vad Nintendo Switch behöver är varenda Nintendo-konsol har behövt och ibland haft. Och det är en killer app. En som förklarar för dig varför du behöver någonting som är annorlunda när det finns PlayStation 4 och Xbox One. Och där vill jag komma med en prediction. Ja. Nintendo Switch kommer ha den absolut bästa launch-lineupen någonsin. Det måste de nästan ha. För att nu, om man tänker på saken, varken 3DS eller Wii U har egentligen fått några stortitlar de senaste 2 åren ungefär från Nintendo. Och de titlarna som har fått har varit ganska halvhjärtade, halvtaffliga versioner av stora serier som det känns som att B-lagen har knoppat ihop. Mm. Så som jag minns det så är det Splatoon som är Nintendos senaste helhjärtade satsning. Ja, och då kan man även, så det är dels det, de har haft 2 år på sig, men sen är det att de kommer ju slå ihop 3DS-divisionerna med Wii U-divisionerna nu, och alla kommer jobba tillsammans på samma fokuserade konsol. Ja. Mm. Så de två faktorerna tror jag kommer göra så att den här konsolen kommer ha den historiens bästa launch lineup någonsin. Ja, det vore ju fantastiskt. För det kommer ju inte komma ett Wii Sports eller ett Nintendo Land som ska liksom förklara vad det här är för konsol, utan vi kommer ju fucking få Zelda första dagen till exempel. Och vi kommer säkert få ett Mario också, det skulle inte förvåna mig. Nej. De skulle kunna visa ett Mario. Nej, kanske tänk inte. Tänk om de vet ni vad? När man köper Nintendo Switch, då får man Super Mario Universe. Det är spelet som följer med. De går tillbaka liksom till storhetstiden på 80-talet. Men Super Mario-spelen var flaggskepp för konsolen. Ja, eller Super Mario World som följde med SNES-et. Ja, eller 64. Oh. Ja, fast man fick inget spel med Nintendo 64. Om jag minns det. Det fanns väl en bundle? Ja, det inte direkt när den kom, bundle, tror jag. Nej. Jag vill minnas då när jag fyllde 20 att det liksom var Nintendo 64. Super Mario 64 var ju en launch title med 64. Jo, det var det, men jag tror inte att det var bundlat. Super Nintendo var väl inte heller alltid bundlad, va? Nej, jag fick inte World med. Nej, för sig, det fick jag för att jag köpte tv-spelsbörsen i Stockholm. Eller köpte. Jag bytte in mitt Mega Drive med 16 spel till ett beggat Super Nintendo med Super Mario World. Så värt det, kan jag säga. Så värt det, bästa jag gjort. Men det som Nintendo behöver nu är ju att först och främst så måste de vinna tillbaka sina gamla fans som de har förlorat. Dels med Wii lite grann, men framförallt med Wii U. Mm. Och det känns som att det är det man satsar på nu. Och sen så får vi inte glömma att Nintendo satsar mer och mer på mobilmarknaden. Att det kanske är där man tänker att här lägger vi våra ansträngningar för liksom casual-spelaren. Så här. Småbarnsföräldrarna med sina småbarn som älskar Mario. Ja, men här är Super Mario Run. Du kan spela det på din iPhone. Svinpepp på din Panda. Där sa du något, Niklas, att de kommer fördela det sådär. Så de kommer fortfarande ha två plattformar. Ja. Men det kommer vara Switch och mobilt, tror jag. Fan, vad smart du, Niklas. De kommer ju fortsätta med liksom renodlade, bärbara spel. Fast det kommer vara så, de kommer vara så smarta och simpla så att vem som helst, alla kommer kunna fatta det, så att alla kommer ladda ner de jävla apparna också. Precis. Jag menar, hörde Mario, du har ditt 2D liksom sidskrollande, lite enklare Mario Super Mario Run på telefonen. Sen har du ditt stora 3D Mario på Switch liksom. Och alltså spelen på telefonen, Super Mario Run, Pokémon Go och vad de än kommer släppa härnäst, kommer liksom promota Switch. Precis. Det kommer boosta Switch. Det kommer liksom
sätta Nintendo och deras varumärken i folks medvetande på ett sätt som gör så att några av dem kommer liksom tralla över till Switch. Precis, för har du inte en, har du inte en 3DS eller Wii U nu, då ser du aldrig en Nintendo-logga. Liksom. Nej. Du vet vad Super Mario är, men det är inte säkert att du vet vad Nintendo är. Mm. Så det är nog, jag tror att det kan bli smart, det kan bli bra. Om allting går som det ska så kan det bli jävligt bra för Nintendo. Är Switch bakåt kompatibel med 3DS? Nej. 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 Det är inte det. Med tanke på att det bara är en skärm. Ja, med tanke det. På vad då sa du, Niklas? Att det bara är en skärm. Ja, just det. Jag tänker möjligtvis Wii U digitalt. Ja, det skulle vara digitalt då. Om det är en touchskärm på den där. Där säger också folk att de har sett typ så här hållare för stylus i trailern och sådär. Folk som har gått igenom frame för frame. Det har inte jag sett, men det kan ju vara så. All right. Mm. För de har ju varit bakåtkompatibla liksom, i flera generationer nu. Så. Ja, en generation bak i alla fall. Liksom. Ja, precis. Hmm. Alltså, ja, men då, om det skulle vara digitalt, hur skulle man lösa det då? Typ, ja, du får ladda ner den här om du... Vadå? Måste man köpa spelet på nytt då? Liksom? Ja, det skulle inte förvåna mig. Typ, har du den här skivan nästan. Så får du köpa det för halva priset eller något sånt där. Men hur ska man visa att man har skivan liksom? Ta en bild och skicka du sätter i. Ja, just det. Du kan inte sätta i skivan. Nej. Nej, jag vet inte faktiskt. Du får koppla den till ditt konto. Någonting. Nej, det går ju. Då kan du låna. Nej. Allt är ju under förutsättning att Nintendo fortsätter med sin usla lösning när det kommer till konton och ägande av spel man har köpt och så vidare. Ja. Ja, precis. De måste ge oss möjlighet att så här, kunna dela på spel och sånt där. Annars nej, men om jag köper en ny konsol så vill jag kunna logga in på den och liksom bara, då är det min konsol. Det är inte konsolbundet. Det är bara dumt. Ja, eller om jag hälsar på Ludde så skulle jag vilja logga in på hans Switch med min Switch. Ja, precis. Exakt. För jag kanske inte har med mig min. Jag kanske inte har med mig min. Och apropå ha med sig, jag tänkte att vi skulle... För Ricky Six, han har ju... skrivit ett jättelångt och fint mejl. För han har några plus och minus. Och där, ska jag dra dem så säger vi bara yay. Bra. Om vi håller med när det är ett plus. Ja. Ett plus är enad Nintendo-plattform. Yay. Yep. Snygg design på både platta och docka. Ja. Ja. Jag vet inte. Jag vill se den IRL. Du vill hålla i den. Ja, det vill jag. Mm. Men det ser diskret och snygg ut, tycker jag. Inget dual screen-tänk. Nej. Yay! Bra. Ja, bra. Ja, då visst. Okay. Jag skulle säga att 3DS inte har utnyttjat de två skärmarna särskilt bra, nej. Särskilt många gånger. Nej. Vissa skulle göra det bra. Tommy pratade precis idag med 3DS-spel liksom, som inte gör det, som borde göra det. Ja. Men skulle det kunna finnas möjlighet för det om man tar att så här, en skärm är tvn och den andra är kontrollen. Ja, jag tänkte på det. Alltså, om eller om du kan inte visa det som visas på tvn utan att ha kontrollen i... Eller nej, alltså lillskärmen i dockan. Just det, så verkar det vara. Mm. Nej, just det. Du kan, nej, precis. Just det. Ja. Ja. Nej, ingen dual screen då. Ett annat plus, enligt Ricky Six, lockar till hemma hos multiplayer av gamla skolan. Lite det som du nämnde där, Tommy. Ja, men det har ju Nintendo alltid gjort. Och det är ju underbart. Ja, alltså det är ju inte man får gå till om man vill ha soffkamp. Mm. Klickljudet är ett plus. Jag vet alltså, inte det är bra ljud i den här trailern överhuvudtaget. Alltså de här ljuden som maskinen gör när det klickar och sånt där, ja. Det låter bra. Om det är de ljuden som är som konsolen gör så känns det som att det låter liksom stabil. Kan inte vi bestämma det här och nu? Nu, än så länge är det högst oklart vem det är av oss på riket som kommer täcka Nintendo Switch när den kommer. Men vem det än blir, det första den personen måste ta reda på är om ljudet överensstämmer med ljudet i trailern. Viktigt. Fast brukar inte Nintendo göra väldigt robusta saker? Jo. Ja, i och för sig. Det beror på hur klantiga man är. Och det här är gjort för vuxna människor. Just det. Det här är inget barn ska inte hålla på med det här. Nej. När jag får hem en sån här, Landon får inte röra den. Sorry Landon, inte för dig. Ja. Vad heter det? Sen skriver han att vi ses nästa sommar på Retroresa Meetup och då kommer det switchas av bara satan. Säger nice. Han. Och det är väl väldigt möjligt. Ja. För det känns som att den är väldigt lätt att ta med sig. Ja.
jag längtar faktiskt till den dagen när jag och Tommy liksom, han kommer, när Tommy kommer upp till Gävle, vi går och liksom möter upp Ottis, sätter oss i stadsparken och lirar basket. Alltså det ska bli så jävla bra. Det, så här, det ser ingenting, för att det gör man inte på en sån skärm utomhus. Nej. Och det är så här, kommer vara kallt och blåsigt och så kommer det regna lite. Och sen så det kommer spelar så här, vi basket så det kommer NBA 2K17 liksom. Och så är det bara jag om 30 minuter. Japp. Är det bara jag som är lite besviken att man inte använder Will Smiths låt Swish? Alltså jag hade aldrig någonsin, jag såg den där, det var ju såklart någon som la upp den trailern med Switch på. Jag har nog aldrig hört den. Nej, låten inte tidigare. Den är fan, inte så bra. Det är inte en high profile Will Smith låt. Nej, så. Jag blev, det var ju hans första singel från den skivan dock. Det var ju liksom från hans den skivan, vilken skiva är det? Ja, en skiva som ingen lade märke till. Från typ 2009 eller någonting. Jag kollade ju på den videon och han, då är han den Will Smith som jag inte uppskattar, den där hunken. Så jävla biffig och så här snygg Will. Han ska vara Fresh Prince Will. Då, 2005 var det Big Willy style. Han ska get jiggy with it. Ingenting annat. Ja. Alltså när jag hör Switch, det enda jag tänker på då, det är BDSM. Ja, ja. Det är jätteroligt. Att, det enda jag hör när jag hör Switch. BDSM-communityt har äntligen fått sin konsol. Då behöver vi vad heter det? Lyssnarnas skull då, exakt vad är en Switch då, Tommy? Vad Switch är? I den världen? I ett BDSM-perspektiv? Ja. Ja, det är då man, ibland är man dominant och ibland är man undergiven. Precis, exakt som Nintendo har varit nu. Sen starten. Nu switchar de. Nu är det Nintendo som de har som varit störst och varit de som liksom ägt. Och sen har de varit i underläge. Men de har ändå uppskattat det på något sätt. Och nu är det dags Switch att bara Switch har varit botten ett tag nu. Det är inte jävla smart PR-snubbe som har kommit på det. Så där många lager på det namnet alltså. Ja. Som en lök. Switchlök. Ja. Men jag måste ju faktiskt nämna att Quid har ju faktiskt en fråga om Switch också. Mm. För han är ju lite orolig om vi tror att det kommer problem att den är väldigt lik Icon Morphus X300. Ja, det är väl någon Android-konsol som han har grävt fram från. Ja, det såg så ut va? Eller det ser ju ut som en Switch nästan. Fast det blev ju någon las ut med Wii. Och de settlar det i kort och ger dem lite pengar och sen är det klart. Okej. Okay. Ja, då så. Ja. Vi kan ju lägga upp en länk så att folk kan gå in och titta på hur lik den var. Men då är det redan over and done with, så att säga. Ja, så är det. Ja, nej, men herregud. 2017. Året jag fyller 40 och året Nintendo kommer tillbaka på riktigt. Och också ett år då Rockstar släpper ett spel igen, Ludde. Just det. För vår andra del av pepphörnan innefattar ju Red Dead Redemption 2. Mm. Och ett Rockstar-spel till och med jag ser fram emot. Ja, du ser. För en gång fucking skull. Saken är ju den, Anders. Jag tror att vi till och med har pratat om det här i podcasten förut. Men Rockstar har ju... De har ju visat nu att de kommer ge oss exakt vad vi har drömt om sen vi satt och spelade GTA Online. För de som inte var med då, Ludde. Ja, just det. Vi var inte så många. Vad drömde vi om då? Vi satt ju och spelade GTA Online och hade vårt crew och gjorde heist. Och liksom... Vi pratade lika mycket som vi pratade om hur häftigt vi hade... I GTA 5 så pratade vi typ lika mycket om att fan, tänk om vi skulle få göra det här i Red Dead Redemption. Och vi drömde om att vi ska råna diligenser och tåg och hjälpa polare att fly från fängelsen med häst och rep, fest i galler och gå in på barer och sitta och dricka whisky och spela poker. Alltså, det är drömmen. Risken finns ju att Red Dead Redemption kommer göra att svampriket, alltså stor del av svampriket, lägger ner verksamheten under ett par månader och förmodligen ägnar all speltid åt detta. Känner jag i alla fall. Ja, men om den drömmen som du beskriver infrias, ja.
vi ska komma ihåg att GTA Online var ganska stökigt innan det faktiskt kom på fötter igen vid lansering. Ja, det var, och det var ju mångt och mycket i och med Heist som det liksom blev wow. Och det, ja, det cementerade sin status där. Ja, ja. Det var ju kul innan också. Ja, jo, absolut, men det var inte alls på samma sätt. Och det är det jag hoppas nu, att det kommer vara liksom. Men vad det kom fram till? Det kommer inte heta Heist, utan det, vad gjorde man? Vad gjorde man, en räd? Nej, vad gjorde man? Vad gör man som cowboy? Jag vet inte. Man hade ett posse. Ja, jo, man har ju inte ett crew, man har ett posse. Men man gör ju inte en heist med ett posse. Gör man en stöt? Rånar folk. Nej, en gör stöt, ett rån. Det gjorde man på 40-talet. Vad fan? Rånar bara. Ett robbery. Ja. Ett robbery? Bank robbery. Ja. Ja. Spränga kassavalv med, eller kassaskåp med dynamit. Nej, men, och jag hoppas att det här kommer liksom vara från början. Hur menar du från början? Nej, men det är inte att vi får vänta att liksom att Heist ska komma, tänk när Heist kommer, utan okay. Det liksom finns robbery, som vi har bestämt att det heter. Mm. Posse robbery heter det. Mm. Robbery posse, eller något sånt där. Oh, det ska min karaktär heta. Robbery posse. Robert posse ska den heta. Fan. Oh. Men fatta, okay. Att du kan få välja scarf, så här färg på scarf. Ja. Så Ludde, skulle det vara Bloods eller Crips? Nej, men on the Crips side, det är Snoop för fan. men hur så, gud. För om Nintendo gjorde en briljant trailer, så gjorde väl Rockstar en trailer i jämförelse. Vad gav den oss egentligen, förutom att det kommer komma ett Red Dead Redemption 2? Det gav ju oss ett bevis på dess existens, som vi redan alla har misstänkt väldigt länge. Och att man kan vara 7 stycken. Alltså min favoritgrej med Red Dead Redemption 2 var ju bara att rida runt och titta på naturen och skjuta djur och sådär. Och det, nu pratar vi om ettan, va? Underbar. Ja, precis. Uh-huh. Och det ser ut att vara helt underbart i tvåan. Alltså, ja. Det är vad jag kommer göra. Alltså, jag tycker ju att det var ju en besvikelse att de släppte en teaser och inte en trailer, när de har i 3 dagar byggt upp en hype som var, den var hypen, de byggde upp hypen mycket större än vad trailern gav liksom. De bara, åh, vi kör på Twitch liksom, åh, vid den här tiden, och så bara en minut senare, alltså, när man såg länken på Twitter och klickade på den, då var trailern över liksom. Ja. Så, och man får inte se så mycket, men de här, det som Tommy säger också, så är jag en sucker för vidsträckt, snygg natur som man kan peta runt i. Jag är mer intresserad av det, och det ser fantastiskt ut, än vad jag är intresserad av vem som har huvudrollen, om det är en prequel, om det är en sequel, om det är, ja. Vad tror vi där då? Du hade ju ett bra argument för att det inte kan vara en sequel, Niklas. Ja, det är inte mitt argument egentligen, utan det var, ja, vem det nu var. Det var en annan spelpodd, en amerikansk spelpodd i alla fall. En av alla de som jag lyssnar på, som sa att Red Dead Redemption, första spelet, handlar ju mycket om vilda, slutet på vilda västern. Industrialismen tar vid och så vidare och så vidare. Att det där, att det skulle tala för att det här skulle vara en prequel som utspelar sig innan. Men då skulle också namnet Red Dead Redemption 2, som det tredje spelet i Red Dead-serien, vara väldigt märkligt. Ja, alltså, ja, nu är det väl så pass långt gången, så man får väl, får man spoila slutet på Red Dead Redemption, eller? Det är klart man får. När min pappa brukar zappa på tvn, så brukar han ofta säga att det finns inga bra västerns längre. You must be the man from Blackwater. John ska på något sätt hjälpa till att fånga in några av hans gamla kompisar. Farsan, när han var ung i Finland, jagade bisamråttor. Jag har så svårt att tro på att man faktiskt kastar runt liv så enkelt. Det finns inga vittnen runt omkring här heller. Det är bara att skjuta.
Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. Det vad som också finns här, som jag tycker nästan är det finaste i hela spelet, det är när du rider upp i bergen. Mexiko har en historia utav frihetskrig, och det finns ju hjältar som Zapata och så vidare. När det kommer till vapen så är det äckligt hur mycket pep och bilt på vapen. You have the exterior of a violent man, but the soul of an angel, and that is what I think I cherish most about you. Mitt namn är Anders Brunlöv. Jag heter Peter. Tobias. Och jag är Glenn. Spelet i fråga är då Red Dead Redemption, och det är där vi ska nu göra en spoilercast på. Hade vi mer i den här lyssnasäcken, eller var det bra när vi innan? Nej, Elias Pettersson har ju faktiskt också en liten fundering kring Switch. Det är en fråga, och jag tror att vi redan allihopa har besvarat den, tror jag. Men han undrar om vi skulle få 100 000 kronor och om vi aldrig spelade eller rör Nintendo Switch. Skulle vi göra det då? Nej. Nej, inte jag heller. 100 000 är inte så mycket. Nej. Det är slut. Det räcker inte ens för en så här ordentlig lägenhet. Jag kan säga så här, för ett lån. Nej, om jag får bestämma. Nej, det gör det inte. Ja, om min fru får bestämma. Skulle jag få, skulle jag på riktigt få ett sånt här erbjudande, jag skulle nog inte berätta det för henne. För jag tror inte jag skulle kunna motivera att få henne att förstå. Alltså, så här, hade jag varit utfattig och liksom inte hade pengar till hyra eller mat, ja. Men det är jag inte, så nej. Jag tänker så här, eftersom som jag recenserar spel för pengar, så tänker jag att tänk hur mycket pengar jag skulle bli utan om jag inte fick recensera spel på Nintendo Switch. Då har vi mig i andra änden av det spektrat, Niklas, för att jag vill ju inte recensera mer, för att jag vill köpa alla spel jag vill spela. Ja. Och spela dem kravlöst. Ja, och det ska liksom vara en investering både ekonomiskt och tidsmässigt varje spelinköp. Mm. Hur många spelar varenda PlayStation Plus-titel idag? För det gjorde jag i början. Ja, det gjorde jag med. Ja. Gör man det nu? Nej. Jag kollar knappt vilka det är. Nej, jag lade inte ens hem dem. Man checkar av dem. Lägger till dem i sin evigt växande lista. Men det är inte värt någonting på något konstigt sätt. Niklas, apropå gratis spel, då behöver du och jag säga att med Xbox Live nu så får du ju Monkey Island-samlingen gratis. Ja. Oj, det har jag missat. Alltså den är det Monkey Island 1 och 2 och 3 på samma? Jag tror att det är 1 och 2. Var det? Faktiskt. Ja, jag tror det. Som man då kan spela. Man kan ju välja att spela det så att det ser ut som du gjorde på den gamla goda tiden. Det lär man ju inte missa om man nu skulle råka sitta på ett guldkonto. Det hade ju jag missat, så det får jag ju... får du göra någonting åt. Bara slog mig nu. Faktiskt. Och sen kan jag ju faktiskt... Jag har faktiskt en tråkig nyhet. Mm-hmm. Ja, för er och för er som lyssnar på Svamppodd. Jag fick precis mail om att vi tyvärr på Svamprike inte. Jag fick avslag på en önskan om kod för Farming Simulator 17. Men jag ska absolut göra mitt yttersta för att vi ska få tag på en sån kod så att vi kan täcka det här i podcasten och på sajten. För jag vet att det är väldigt, väldigt många som... Alltså vi kommer ju tappa väldigt mycket förtroende alltså, annars. Om vi inte gör det. Vem minns inte Tobbes traktorkörande? Var det 15 eller? Jag vet, vi gjorde en quick tip på det. Ljudet blev fakt i den jävla videon också. Minns jag. Ja, på riktigt varit jättesugen att testa på. Alltså grejen är att vi sitter och hånar det nu, men jag lovar att det finns fler som är intresserade av Farming Simulator än alla spelare jag pratat alltså, om idag. Alltså, alltså det här var inte för att håna. På riktigt så blev jag lite besviken nu när jag såg att vi fått avslag. Och det var tydligen för att vi inte bodde i Nordamerika eller Sydamerika. För det finns inte farms någon annanstans. Ja, men jag fick kontaktuppgifter till en annan person, så jag ska jobba vidare på det. Jag vill se Linus göra en longplay på det. Det skulle fan vara guld. Han är från landet, så visst.
Ja, det är Viktor. Tjena Viktor, tjena Viktor. Anders från Svamppodd här. Tjena. Ja, vi har lite djungeltrummor här på Svamppodd-redaktionen. Och en av dem säger att nu har ni rundat av revansch. Det stämmer, det stämmer. Är det så? Är det så också att vi har Björn med oss? Det har vi. Jag sitter här vid sidan av och håller andan. Det vart ju genast nästan dubbelt så mysigt. Oh. Ja. Men okej, okay, grabbar. Jag känner er. Jag känner er ganska väl, skulle jag vilja påstå. Och ni har ju faktiskt bott hos oss på Svampriket ett tag. Mm. Det har vi. Ni känns lite som part of the family. Fast ändå, du vet, de som flyttade utomlands och sökte lyckan på annat håll. De som helt enkelt, kusinen som drog till Bahamas och stannade där typ. Precis, precis. Så kan vi börja där istället. Hur har ni haft det sen vi sist sågs? Vi har haft det bra, men på senaste tiden har det varit ganska så stressigt faktiskt. 4 säsonger blev det, allt smalt. 4 säsonger blev det, ja. Mm. Med skiftande... skiftande genomgång av, ska man säga, skiftande upplägg varje säsong lite för att förnya hela tiden. Och ja, vi tyckte vi fick till det rätt så bra ändå under säsongernas gång. Oh ja, eller ja, jag vet inte om jag förväntas vara partisk i det här, men det tänker jag inte vara, för revansch var kicke jävla ass. Helvete vad bra det var. Det är inte partisk, det är din privata åsikt. Man får ha partiska åsikter också. Så är det, så är det. Jag måste säga att jag tyckte faktiskt ert sista avsnitt var ert bästa avsnitt. Och då pratade jag om Journey to Silius-avsnittet och inte eran avslutningsstream där sen. Nej, jag kan hålla med faktiskt. Jag tycker att det har en liten känsla över det avsnittet, bortsett från många andra som tyckte att föregående Blue Shadow var ett av de bättre. Men jag... det var också ett av de bättre. Ni var ruskigt bra på slutet där. Ja, men jag tyckte ändå Journey toppade lite. Jag vet inte vad det var. Det var väl stämningen kanske. Jag vet inte. Alltså det var väl lite så här, vi var, det var ganska länge sedan vi spelade, när vi spelade Journey så där, och så spelade vi Blue Shadow innan, så vi hade ju en bra feeling i det redan från början. Och sen att det var sista avsnitten, det gjorde ju att vi var så jäkla pepp på dem också. Och det kändes verkligen också som att det var spel som ni hade längtat efter att få göra en revansch på. Mm. Ja, stämmer. Det kan man ju säga. Vi la ju dem sist för att vi toppa slutet, så att säga. Lite så var det väl. Men sen så hade vi också faktiskt på Journey to Silius hade vi planer att göra med några andra. Men så av olika anledningar så blev inte det. Utan så okay. Det blev jag och Viktor. Mm. Så det är lite så fan vad jag väntat länge på det när det väl kom. Så det var efterlängtat verkligen. Jävligt tråkigt att det inte var en Sunsoft bara. det var ju det som var twisten för det hela. Ja, det var så jävla klockrent. Ja, det var så jävla klockrent. Det finns inget spel jag har spelat under de här åren där en Sunsoft eller något annat reagerar på styrkorset och så gjorde det här. Det var lite kul faktiskt. Det var kul att det inte var ett klockrent Sunsoft, för det hade varit så många Jag tyckte gånger. Också att det var kul att ni fick till en open ending, så att säga, utan att det var meningen. Ja, precis. Man bara lämnade någonting halv... Ja, men typ, man knöt inte säcken riktigt. Nej, precis. Det är inte strypknutet, så att säga. Nej, precis. Det är det där första draget, men inte rosetten. Vi kanske ska göra det också. För någon som inte har sett ett avsnitt revansch, vad är det här för typ av show som ni har gjort nu under 4 säsonger? Helt enkelt en kanal på YouTube som bestämde sig för att ta revansch på tv-spel som vi inte klarade när vi var små. 8-bitarna är ju självklart relaterat till barndomen för oss eftersom vi är födda 86-87. Så att det finns mycket oavklarade spel där som vi kände att ska man göra ett projekt av det här så vore det ganska kul att göra det i videoform och grejer. Inte att förglömma att en god vän till oss, Fredrik Karlsson, var med och startade detta från början. Så det var egentligen han och min idé där från början som startade hela den här idén, kan man säga. Det var väl i ungefär samtidigt som jag tog kontakt med er och ville ha in er på Svampriket som ni faktiskt blev ni. Det vill säga att Björn kom in istället för Fredrik. Ja, just det. Precis. Det var ju innan din tid där, Björn. Men innan jag ens visste vem Björn var, så var jag någonstans och pendlade mellan själv och hitta något nytt. Alltså det var... Fredrik hade valt att hoppa av och så hade jag varit på utlandssemester och så kom jag tillbaka från den här utlandssemestern och hade liksom tänkt igenom allting. Och då vet jag att du hade hört av dig, Anders, så vi sågs hemma i Borås. Och sen
bit att du nämnde typ så här, typ, är du själv nu med detta projektet eller så här? Ja, jo, jag är själv nu. Tänkte jag så här, vad fan, undrar vad han tycker om att jag så här, är själv nu. Det kanske inte är något som är roligt att ens ha på svampriket nu. Men i samma veva som vi skulle typ presenteras på svampriket så hann jag hitta en ny vapendragare, i detta fallet Björn då. Jag vill minnas att du talade om Björn som en faktisk person så att säga när vi träffades. Ja, men det kanske var så. Jag minns att du ringde till mig och sa att du hade varit på möte den kvällen, för jag var ute på Viskadalen på en utbildning med facket förvängd. Var det. Okej, okay, då har jag bara skiftat tillfälle. Hade vi spelat North and South? Nej, vi hade inte spelat. Ja, då vi hade träffat och spelat North and South. Det gjorde vi innan du åkte på semester till och med. Ja, var det så? Ja, det var så det. Så var det. Jag sök på hela. Så var det, så tänkte du på det. Du sa, för jag sa det, har du ingen van nu så kan jag tänka mig att hoppa in lite så här. Och då tänkte jag väl personligen kanske att så här, jag kan ställa upp för en blivande polare och köra något avsnitt sådär om han verkligen vill. Och så drog du iväg och sen så sa väl att vi kör på det. För det är väl just det jag var lite orolig för då, om du plockade upp det så att säga under våran dejt. Eller var något businessmöte eller vad det nu kan tänkas vara. Vi skrev ju kontrakt sen också, men det är en annan historia. Ja, det är bra. För det var, jag tror inte att revansch hade funkat som en enmannashow. Nej, det hade absolut inte gjort. Det hade inte blivit samma sak, tror jag inte. Jag tror att det hade du gjort det själv, Victor, så hade det blivit ett bra program som handlade om spel. Men jag tror inte det hade blivit revansch på det sättet. Nej. Ingen att prata om med. Det blir svårt då att dra det konceptet som vi körde sen i alla fall. Man kan inte köra så långa scener som vi har gjort eller avsnitt där det blivit långdraget. Man hade fått köra så här 10 minuters avsnitt eller någonting. Och egentligen inte kanske klara ett spel utan med att gå igenom ett spel. Men ja, det var tur att vi fann varandra där, Björn. För att jag tycker det blev så jävla mycket bättre kemi. Och så jag vet att jag hade ju planer på att liksom filma oss när vi spelar. Och det vet jag att Brunlöv, du Anders pushade för när jag var i Borås. Ja, just det. Du sa såhär typ, ja, ni får ta filmer när ni spelar med. Och jag hade liksom funderat på det, men det är ju lite jobb med det. Men sen jag tror faktiskt att det var en övervägande del där att du påpekade. Jag tänkte, ja men fan, måste jag göra det. Och det blir också mycket bättre liksom. Det var ju hela grejen att se oss där, för att våran show har väl varit mer en blandning av oss och vårt äventyr, oss och spelet liksom. Så det går lite hand i hand, och det är viktigt att båda syns lite så. Hade inte ni synts hade inte vi fått sett tekoppen heller. Nej, sant. Den ökända jäveln. Där kunde det gått åt helvete, kan jag säga. Fan, ta jumpen. Nej, hämta papper. Lugn som en filbunker var det, Viktor. Ja, du står så här med händerna och skakar dem fram och tillbaka. Jag vet inte vad ska jag ta. Jag vet inte vad jag ska ta. Ta den, gå och hämta papper. När bestämde ni er revansch för att den fjärde säsongen skulle bli den sista och att ni skulle ha en slutpunkt för er revansch? Var inte det ganska tidigt in på fjärde säsongen, Björn? Det var typ... Det var ju somras, var det. Ja. Så jag minns att vi stod utanför min dörr och så sa jag det. Är det här sista säsongen nu? Och det var nästan sådär, ja, det är väl det. Och så var det så, men vi har sagt att vi ska göra 5. Och jag vet att någonstans liksom så har jag ju liksom, jag vet ju vilka avsnitt jag tänkte såhär liksom, ja, men vad fan, kämpa på nu, det är bara några kvar. Så vi var ganska överens och vi hade smält tanken av att det skulle vara slut också. Ett bra tag för alla andra såklart, så att. Det var ju liksom inte så. Det var ju lite vemodigt i det sista där, men vi hade ändå förberett oss en bra tid in på det. Ja, alltså, bara för att man har tagit beslut och beslutet i sig är tufft, så betyder det inte att man inte kommer sitta där och känna saker när man är liksom vid slutet. Nej, precis. Det är väl medveten om detta. Och om vi pratar om när vi kom i kontakt med varandra, Viktor, var det inte så att du faktiskt skickade in till Retroresan under finalen och berättade om revansch back in the day? Jo, jag lyssnade på Retroresan alldeles för sent, så jag hann ju lyssna på avsnitten på slutet, och sen då tyvärr kom ju finalen där för er. Ja. Och då var jag tvungen att skriva någonting. Och då skrev jag typ att jag gillar en, ja, jag kommer inte ihåg exakt, men jag skrev typ att
grattade er till ert avslut och tack för alla avsnitt och sådär. Men sen så sa jag typ att jag lever själv på med ett projekt som handlar om att ta revansch på, eller ja, som handlar om att spela retrospel typ. Och så sa jag konceptet då. Och då vet jag att Samson och eller du reagerade på att det hette revansch och typ inte retro-revanschen, utan det, det stod lite för sig själv och inte sa tydligt vad det var och hade ett koncept. Var väl responsen typ som uppskattades sådär från... Jag kan inte tala för om det var Samson eller jag, men jag vet att det var jag. Ja, så att säga. Okay. Sen kan Samson också ha känt samma sak. Men det var det. Du hade liksom en idé om en show från början. Ja. Liksom. Och revansch är och var och är ett bra namn. Ja, jag kan inte tänka mig något annat. Det är liksom, det är skitdåligt att säga på småländska, men det har väl också sin charm. Då är det lätt att stava fel också. Revansch. Ja, det är många som har stavat fel om man sett på Facebook. Undrar hur många mejl ni inte har fått. Ja, det är alla de från SVT. Nu har vi nämnt den här personen med namn, men det här är jag skäms lite för det, men jag tycker också att det är fantastiskt roligt. För att när jag skrev in Fredrik med CKs namn i telefonen, så skrev jag in Fredrik med CK. Men jag stavade inte Fredrik med CK. Det skrev Fredrik med K och så sen med och sen CK. Och det var för att jag är dum i huvudet. I vilket är det första spelet ni spelar post revansch? Du menar som inte blev ett avsnitt? Ja. Men som hade kunnat vara ett avsnitt för att krydda till det då. Vilket är The One That Got Away? Oj, vi har ju spelat in ett avsnitt som aldrig blev något. Men har vi spelat något avsnitt vid sidan av igen? Och Klara, tänker du då? Eller bara liksom testspel? Nej, jag tänker snarare så här, att ni hade en bild över de här spelen skulle jag vilja ta en revansch på. Och sen liksom, det faller ju alltid bort titlar där innan den slutgiltiga listan är satt. Ja, så jag tänker, vilket är spelet som got away? Vilket är spelet som ni aldrig tog en revansch på? Ja, för mig är det ju Metroid till nästa. Det har jag jättemycket minnen till. Metroid till NES var mitt jättetydliga revanschminne som jag var tvungen att, eller jag hade velat ta faktiskt. Jag hade min kusin på besök när jag var liten, och på den tiden så kunde man inte riktigt tv-spel, som sagt. Därför skapade vi revansch. Så han satt och betade igenom NES när han var på besök, och jag backsitter och bara kollade på dem helt förbryllad. Och han klarade ju spelet, och då hade vi koden där tillgänglig när man väl dog eller hur fan det blir. Och då skulle jag skriva ner den. Så när jag sträcker mig efter papper och penna när vi sitter på heltäckningsmattan på golvet, så kickar jag till ett VHS-band med knät som kickar till reset-knappen på NES-et. Nej. Och hela spelet resetas. Och det enda han säger typ bara, aj då, det var inte bra. Så det där hade jag velat berätta om och då kunnat se slutet igen typ. Det hade varit ett klockrent spel. Björn, samma fråga. På NES just så har jag ju ett jävligt tråkigt spel som jag aldrig kommer kunna, eller det skulle inte gå att göra någonting, för det är Paperboy. Okay. Det är ett spel som jag spelade jävligt mycket när jag var liten och som jag verkligen, verkligen, verkligen skulle vilja klara av. Och jag har inte spelat det så mycket på senaste tiden just för att det kanske skulle gå, men det, jag vet också att det bara är en förnekelse. Men det är ett spel som jag kommer spela nu snart och försöka klara. Det är det. Sen så har jag, alltså, ja, det är inte sådär jättemånga kvar spel. Jag vet, jag pratade med dig om det här om veckan, Viktor. Hade vi ens haft 12 ärliga revanscher till än som vi slog ihop dem? För klart, för min del så är ju Metroid ett spel som jag verkligen vill spela, men inte en revansch, för inget spel när jag var liten. Punch-Out skulle väl vara en bra revansch kanske. Ja. Gud ja. Så då började vi räkna på det här, och så insåg vi att nej, vi hade nog inte fullhjärtat haft en hel säsong till med det här minnen kopplade till alla spel. Showen handlar ju till största del om er också. Jag skulle säga att ni äger minst 51% av vad showen handlar om. Även om spelen står i fokus. Ja, men det är som retoresan för er. Det är liksom eran resa. Och det är vårt äventyr, så att liksom det håller sig hand i hand. Precis. Ja. Så när kommer vi till punkten då det känns okej för mig att fråga om ni inte vill ska göra ett community-avsnitt av retresan? Nu när ni har lämnat revansch bakom er. Det är ju jättelätt att göra det. Får jag säga så, Anders? Klart du får. Det är jättelätt att spela in ett community-avsnitt. Jag får säga så, det får jag faktiskt.
Ja. Det är bara för Björn och mig att spela ett spel och sen helt plötsligt ska man bara prata om det i 8 timmar. Det är ju hur lätt som helst. Ja, eller hur? Nej, men det skulle man väl kunna göra då. Det kan jag sträcka mig till. Nej, men vi kan väl, det blir jag lite sugen på faktiskt. Och göra ett community-avsnitt. Ja, förlåt. Men ta den tid ni behöver, för det är ju sannoliken vi nu för tiden. Ja, ja. Det är ju sättet jag har fått copa med att liksom fixa en sån här produktion när man är... För det handlar väl om att man blir äldre, antar jag, och ens prioriteringar förändras eller liksom behöver checkas. Livet kommer ju lite. Ja, och passionsprojekt. Alltså jag vet mycket väl hur mycket det kan äta upp från en. Och det är svårt, men det är ytterst livsviktigt skulle jag säga att faktiskt sätta stopp och liksom kontrollera det där. För att annars så kommer det bara bli förknippat med tråkigheter. Det första ett passionsprojekt äter upp är ju också passionen tyvärr. Ja. Hörrni, ni är ju inte bara aktuella för att ni nu klappar igen den här resan så att säga, utan ni har ju även er andra säsong ute på Blu-ray nu. Går det fortfarande att köpa den här eller är den lika slut som säsong 1 blev? Du, jag såg att du hade köpt den nyligen. Ja. Och det var 4 efter dig, sen var det slut. Motherfucker. Mm-hmm. Kommer det fler eller är det så här, fuck? Ja, det var ju bra att jag fick en då, men jag tänkte liksom ändå plugga för det här nu. Ja, vi har fått höra när vi har varit och sålt den här i år då att finns det någon säsong 1? Och det har vi hört nu kanske 30-20 gånger sådär, så att det kanske blir att man trycker upp en liten batch av ettan och ja, i detta fall blir det ju säsong 2 med då. Får jag då live förboka en säsong 1 som jag missade för first time around? Ja. Jag kan inte bara sitta med säsong 2, det går ju inte. I och med att den inte finns, om inte... Där gick din klocka, Victor, det hörde jag ända hit. I och med att den inte finns så kan vi lova hur mycket som helst. Ja, just det. Ja, det är bra. Och det är det som är det roliga nu, att vi hade ju en tanke med detta. Vi måste ju tacka Tobias Mattsson, vår kära illustratör inom Revansch, och vår tredje medlem som vi kallar han också. Mm. Han är väl även bekant hos er på Svampriket också för mycket. Jajamän, han har gjort grejer för Svampriket och han har precis blivit pappa igen, så kan du skicka ut grattis till honom också då. Precis, ja, grattis till nummer 2. Ja. Jo, och tack vare Tobias Mattsson då så har han ju kommit på den här idén att ryggarna på Blu-raysen är ju lite Kalanka Pocket-stuk på dem. Sätter du båda säsongerna nu rygg mot rygg så är det som ett våra mål vi har i bakgrunden när vi kör bild i bild i slutet. Skitsamma. Det är en bakgrundsbild som följer sig ju fler du har staplade jämt med andra. Så givetvis kommer ju då 3 och 4 fortsätta i ryggen Kalanka Pocket-style. Det tyckte vi var coolt. In i minsta detalj. Ja, och det är ju det som folk fattar nu när de såg att folk satt ihop dem. Och bara, åh shit, ryggen matchar. Så bara, har ni säsong 1? Bara, nej, den är slut då. Nej, att inte du var där de 60 första minuterna på RG 2014 typ. Jag gillar också att din reaktion på att en snubbe vill köpa din shit är synd, den är slut. Jag tänker lite såhär, nu passar det. Det. Men det var en jävla massa kvar i lag innan de var helt slut. Men det var Det var svårt att göra sig om alla ettan faktiskt. Ja, det var det. Hur många tryckte ni första varvet? Vill ni berätta det? Ja, vi tryckte 200 då. Batch A och batch B. Just det. Så denna gången blir det väl lite dyrare styckpris då, i och med att vi tar några färre. Men jo, vi kommer trycka upp så det finns och hitta utan säsong 1 och 2 till RSM. Det är för fan Ritspelsmässan i år. Nästa år. Just det. Så det är dit man ska pallra sig om man vill säkra upp då. Både en säsong 1 och en säsong 2. Och det är väl så också, jag tror du sa det offentligt någonstans, att även säsong 3 och säsong 4 kommer komma på Blu-ray längre fram. Ja, men det är det som håller kvar oss lite. Vi är inte helt döda, utan vi kommer göra Blu-rays för säsong 3 och 4 och lite extra material där, så det är ju så jävla exklusivt material om man säger så. Det är ju liksom det enda sättet att få något. Det finns 200 personer som kan se det typ. Vad säger du? Det finns ju bara 200 personer som kan se det. Ja, men ingen rippa och slänger det på någon FTP. Alltså är det någon som gör det så kan ni ju track them down. Så är det ju. Det är ju bara coolt också egentligen att någon har tagit sig mödan att rippa. Ja. Får jag se mig själv på Pirate Bay skulle jag nog vara lite nöjd faktiskt. Man hade blivit lite stolt men lite förbannad också. Jag har ju lånat. Minns du då? Det har varit många så här, tack, jag har velat ha den här så jävla länge, så är det typ 7000 downloads som man bara, what the fuck.
Jag har ju lånat ganska mycket från internet själv, va? Bara lånat. Så det vore väl coolt om någon kunde få låna lite av våra grejer också. Han lämnar tillbaka alltingen. Nej, men de kan ju inte sätta upp ryggarna, så där faller de ju i pladask direkt. Bara det är ju värt 200 spänn. Jag vet att många av Svampods lyssnare också är revanschfans. Så från dem och från mig som är true revanschfans vill jag bara tacka för 4 fantastiska säsonger. Bra jävla jobbat, Viktor och Björn. Tack så mycket. Tack. Och lycka till i framtiden. Nu återgår vi till ordinarie sändningar. Revansch uppnådd. Men sen är det tomt i lyssnarsäcken. Har ni trademark på det i Retroresan, eller? Nej. Jag tror inte. Kallar vi det lyssnarsäcken? Ja, det gör vi. Nej, jag vet inte. Det är den säcken man har alla sina lyssnare i. Ja, som vi knutit in dem där, tryck ner dem där i. Det är synd om dem nu då, när vi inte vet ett avsnitt i veckan längre. Nu dröjer det sig ett månader mellan att vi tittar ner till dem. Ja. Du kommer så öppna säcken och bara, oh shit. Ja, precis. Den här skulle vi ha slängt för ett tag. Vi skulle ju ha matat dem här. Ja, vad sjukt. Nej, Anders men, och Samson, det där. Vanliga människor, de köper marsvin och man säger, lyssnare istället. Och sen när någon dör så säger de ingenting, inte bara går och köper, fixar en ny lyssnare och ersätter. Jag gravar min skokartong någonstans. Oh. Vi sa att lyssnarsäcken var tom. Känner du dig tömd, Ludde, på Nintendo-snack? Nej. Har du tömt säcken, Ludde? Jag skulle kunna göra en dedikerad Nintendo-podcast. 3-5 dagar i veckan. Ja, just det. För det finns ju mycket att säga om Nintendo, tycker jag. Som tidningar gjorde så här, PlayStation-magasinet och N+, och sådär. Ja. Ska Svampiriket göra en Nintendo-podd? Ja, för det är ju det, det vi saknar i våran titel och vårat namn rent allmänt är Nintendo-koppling. Behövs mer Nintendo på Svampiriket. Precis. Fast jag ska faktiskt fan vara ärlig, alltså. Ofta liksom när folk frågar, men vad heter den sajten? Ja, svampriket.se, då tittar de så här, jaha, som att det har ingenting med tv-spel att göra. Jag tror inte att det är jätteallmänkänt att liksom Marios värld heter Svampriket. Nej, det är i princip ingen som vet. Nej. Ska vi ta så här supermario.se istället då? Ja, jag tror vi har sagt det förut, men Niklas, Anders, kommer du ihåg vad vårt andra namn var som jag och Tommy valde? Vi hade Svampriket och ett annat. Nej. Shit, kommer du ihåg det, Ludde? Ja. Kommer inte du ihåg det, Tommy? Jo, men jag trodde inte du kommer ihåg det. Splitscreen.se. Ja. Bara för att vi har flera stycken. Ja. Vi var två. Nej, vi var tre. Ja. För vi spelar splitscreen då, liksom. Ja. Men jag tror att splitscreen.se var mycket dyrare än svampriket.se. Ja, det var inte ens mycket dyrare. Det var en kompromiss från början. Ja. Ja, och sen, det är ju coolare med ett svenskt namn. Ja, det är det. Har vi ingenting mer att säga dock? Om vi är tömda och lyssnarsäcken är tom, så tänker jag liksom börja runda av det här. Ja, men och innan vi gör det, ja? Så vill jag och Tommy stjäla lite tid här i rampljuset. Tycker jag ni är helt rätt i. För nu på lördag den 29 oktober, 2 dagar från idag, då blir det lite av en comeback. Skulle man kunna säga så, Tommy? Ja. Lite så här en retroresa. Ja, det blir det faktiskt. Det var ju väldigt, väldigt, väldigt länge sedan vi gjorde någonting tillsammans på Riket, du och jag. Men på lördag 18.00 på twitch.tv/svampriket, då ska vi spela tv-spel ihop. Så här läskiga. Jättemycket och jätteläskiga spel. Det finns ett inlägg på sajten uppe. Men jag kan ju lika gärna säga det här, för att det är ju väldigt många som lyssnar som faktiskt skiter fullständigt i att vi har en sajt, verkar det som. Vilket jag kan tycka känns lite tråkigt. Kan väl gå in någon gång. Men folk besöker inte sajter idag, Ludde. Nej, de bara lyssnar på oss och tittar på oss. Och det kan man då göra på lördag. Då kan ni titta på mig och Tommy. Kanske dig, Anders. Jag står kvar vid ett kanske. Ja, jag lovar inte för mycket nu. Nej, precis. Men vi ska spela NES och Mega Drive och SNES.
Lite blandad kompott. Men målet, alltså the big thing för oss på lördag, det är att jag för första gången i hela mitt liv faktiskt ska spela Super Castlevania 4 till Super Nintendo. Och vi har väl planerat att vi ska klara av det då, Tommy. Ja. Tobbe, våran kollega, har ju sagt till mig, det kan faktiskt till och med du klara av. Så enligt Tobbe är det ett lätt spel. Så att det återstår att se. Okej, så det är inte trojan liksom. Ja, det hamnar ju en fin sits där. För att antingen så klarar du av ett spel som är bra, jävligt bra kan jag säga. Eller så har Tobbe fel. Ja, just det. Eller så är jag bara skitdålig på tv-spel. Så att, liksom. Ja, men då har ju fortfarande Tobbe fel. Ja, det har han. Men du har ju klarat av det i retroresan, Anders. Yes. Niklas, har du klarat av det? Jag tror det. Ja. Jag ser ingen anledning till att jag inte skulle ha gjort det. För jag vill också minnas att men det är ett lagom svårt spel, tror jag. Super Castlevania är ju ett Castlevania-spel innan Symphony of the Night. Det vill säga, det tar inte en evighet att klara heller. Nej, det är ju ett 2D-sidskrollande liksom. Ja. Från början, det är ju Symphony of the Night också. Ja, det ser jag faktiskt jättemycket fram emot. Vi båda, Tommy, vi ser väl fram emot att ha lite folk i chatten. Som hejar på oss. Det känns som att vi har väldigt mycket underhållning på lager. Ja, precis. Det var länge sedan vi gjorde, som vi spelade tillsammans, och det var länge sedan vi poddade tillsammans. Ja, och sen är det ju så här också, det är ju faktiskt, det är ett Halloween-tema på den här streamen. Så att det är ju spel med spöken och sådant i. Och vi kommer ju vara utklädda, Tommy. Ja. Så är det ju. Till väldigt läskiga saker. Ja. Och där vill vi att alla i chatten också är. Ja, faktiskt. Det vore ju kul. Kan vi inte köra någon halvflummig tävling? Att bästa utklädnad i chatten. Men, visar man upp det? Kan man skicka bilder i chatten? Du får skriva vad de är utklädda som. Så den som kan formulera sin utklädnad bäst i text, ja. Den vinner. Ja. Okej, okay. Ja, rimligt. Ja, men det... Kallas det här då Hallowstream, Ludde? Nej, det gör det faktiskt inte. Det var mycket bättre än det namnet jag hittar på. För mitt namn är Halloweenstream, för att jag tyckte att det rimmar. Faktiskt, ja. Men 18.00 drar vi igång på lördag, alltså 29 oktober. Sen håller vi väl på så länge vi mäktar med. Men vi ska väl se till att ha ätit ordentligt innan och ha fullt med läsk inom räckhåll så att vi liksom kan jag sitta. Jag äter under tiden. Ja, det kan vi också göra. Vi får fixa sånt. Ja, det tänker jag göra. Ska man streama längre än 3 timmar så behöver man äta under tiden. Någonting. Ja. Nej, men så det ska faktiskt bli väldigt, väldigt, väldigt kul. Så, tack för det. Kul Anders, och kusligt är vad jag hoppas på. Lite. Ja, kul och kusligt. Får jag också plugga en grej jättesnabbt? Självklart. Jo, så om det är någon som har undrat, det är några som har undrat, vad som har hänt med mitt och Tobbes utlovade Dark Souls-projekt, där vi då ska spela Dark Souls och snacka om det i poddform. Jag kommer även streama mitt Dark Souls. Så kommer det jättesnart, bara så ni vet. Det är mycket som ligger i pipelinen för väldigt snart, känner jag. Jag vågar inte lova till 100% idag när vi spelar in, men troligtvis jättesnart när du hör det här. Så kommer det. Jättesnart. Så får ni tolka det hur ni vill. Ja, precis. Precis. Ja. Så det kommer. Nice! Mm. Då kan vi runda av. Ja, det börjar med det. Ja, precis. Den här podden heter ju som sagt Svamppodd, och vi har ju som sagt en sajt fortfarande trots att ingen besöker oss. Den sajten heter svampriket.se. Och anledningen till att jag nämner det här är för att om du vill prenumerera på den här podden så kan man göra det. Och då finns det information om hur man gör det på vår sajt, svampriket.se. Mm. Och svampriket.se är också namnet vi har på alla olika typer av sociala medier. Inte kanske .se, men svampriket. Vi heter så liksom. Mm. På Facebook, på Twitter, på Instagram, på YouTube och på Twitch. Mm. Och det är ett fantastiskt bra namn i att det är bara vi som heter vad jag vet. Men ingen vet tydligen vad det representerar. Men det gör väl inget. Nej, precis. Och sen är det väl en liten grej till då, Anders, som kan vara värt att nämna. Ja, och de som har besökt den här sajten trots att ingen gör det,
bli motsägelsefullt. Men de vet ju att vi sedan ganska nyligen har börjat ta emot Patreon-donationer. Mm. Vad är en Patreon-donation, Ludde, för den oinvigde? Folk ger oss pengar! Och varför de gör det just nu, det är högst oklart. Och men det är vi väldigt tydliga med också. Vi har väl lärt oss vår läxa utifrån att lova massa saker, ja, för att folk ska ge oss pengar. Det blev ett stort ågren för oss att ge tillbaka allting vi hade gett löfte att göra. Ja, så är det. Så det vi gör nu, vi tar en annan approach nu. Vi pratade för bara några sekunder sedan om att vi har mycket grejer igång. Mm. Men det är ingen liksom paywall där bakom. Vi håller på och tittar på vad vi liksom kan ge de som är patrons. För att givetvis så känner vi att vi vill ge någonting lite extra till er som faktiskt har varit så otroligt snälla och gulliga att bidra och bli en patron. Blir man en patron, det är det man blir, va? Ja, de kallar det för patron. Alltså ja, en patron. Precis. Finns det ordet på svenska? Patron. Vad betyder... Ja, alltså inte patron som en sån som du har i ett gevär. Men var inte det sådana som bodde i så här gamla hus? Eller, alltså. jag fick ju upp bild på hembygdsgården i Knutby nu. Patronen. Ja, men där är ju patron. Eller tänker jag på prosten? Alltså i den gamla Don Bluth-filmen Cock-a-doodle-doo så är det en hund som heter patron. Så det kanske är ett svenskt ord ändå. Så här, patronus från Rom, alltså gamla romarriket, betyder beskyddare, fader, herre. Eller så kan det vara en patron på ett gods, som är en godsägare. Det var det jag tänkte! Ja, det är. Som bor i gamla hus. Det är de som äger oss helt enkelt. Förstår, det var ju inte så dumt ändå. Alltså det lät ju dumt, men ni fattar vad jag menar, att de bodde i ett gammalt hus. För att de bodde där för länge sedan. Det vi försöker säga i allt det här är att om ni som lyssnar, vi vet att ni är ganska många och vi ser också hur många patreons vi har. Och det finns liksom inget krav bakom det här, men vi uppskattar ert stöd. Så är det som en dricksburk? Ja. Om man gillar det man hör och vill ge någonting för det, så kan man göra det. Och ingen reklam på sajten? Nej! Viktigt! Det är det absolut viktigaste. Ja. Så. Därmed så tror jag också att vi har sagt allting som var viktigt idag. Så att nu kommer jag bara helt enkelt säga hej då till er. Så hej då, Ludde. Hej då, Anders. Hej då, Niklas. Hej då, Anders. Och hej då, Tommy. Hej då, Anders. Och hej då, kära lyssnare. Vi hörs igen nästa torsdag.